Som sagt, det här är ett FOIO-arrangemang och jag ska leda det. Jag heter Ylva Nilsson och är EU-journalist. Och till vardags så finns jag på Expressens ledarsida och skriver EU-krönikor lite då och då. Annars har jag hållit på med EU ganska länge. Och vi hade ju tänkt att ha en full sal och massa nyfikna journalister. Och så blev det snökaos. Så numera så är detta en tv-inspelning med levande publik. Så det var därför vi väntade in det hela. Vi tänkte göra det här i två delar. Först så tänkte vi berätta lite om själva maskineriet, hur ordförandeskapet bedrivs och vem som gör det. Och så får ni lite koll över vem man kan ringa och tjata med frågor och sånt där. Och andra delen tänkte vi prata mer om innehållet. Och då tänkte jag faktiskt ta upp några journalister. Och så gör vi det oss journalister emellan och berätta lite om vilka frågor som kommer upp, vilka frågor som kommer bli besvärliga för den här regeringen och hur vi tror att det hela kommer utspela sig. Och förhoppningsvis så får vi lite gamla krigshistorier också från EU-veteranerna som har varit med ett par. Vi har några i publiken också som vi kan få lite extra kommentarer ifrån. Men när EU-ordförandeskapet nu börjar så är det ju så att det är lite ett diskrepans här. Vi har då en väldigt ny svensk regering med många ministrar som inte har varit i regering förut och som alltså aldrig varit på EU-ministermöten. Och de ska nu ta över och leda dessa möten. Och vi har dessutom, vad ska jag säga, vi har svenska politiker, svenska riksdagen, både den här regeringen och den förra, som har en sorts mentalitet där, jag skulle vilja säga, om ni väckte vem som helst i riksdagen om natten och sa EU, så skulle de säga EU ska inte lägga sig så mycket. Det är liksom grundinställningen. Det är den svenska inställningen till EU. Det är fint men jobbigt. Medan EU befinner sig mentalt på en helt annan plats skulle jag vilja säga. Det har fullständigt vräkt kriser över oss på de senaste decenniet. Finanskris, pandemi, energikris, kriget i Ukraina, det ena efter det andra. Nu börjar USA bli ett problem också för oss. Så EU har gått emot att ta ganska stora kliv i att bli en tajtare samarbete. Det är ju frivilligt och liksom det är ju inte piska. Det finns inga poliser man skickar ut och liksom burar in folk som inte följer regler. Men det blir tajtare och det blir mer krävande hela tiden. Man tar större kliv i integration för varje ny kris. Och det ger ju då också ett utslag förhoppningsvis i större vinster för de EU-länderna som är med. Det vill säga att de här globala kriserna som rullar in över oss blir lättare att hantera och lättare att mota tack vare att vi gör saker tillsammans. Men som sagt, mer krävande för alla regeringar. Så här har vi då Sverige som ska ta över ordförandeskapet. Över ett EU som är på väg i en riktning som svenska politiker verkligen inte alls har något förhållande till, skulle jag vilja säga. Diskuterar, förstår, vill ha kanske. Så jag tycker det ska bli väldigt spännande att se när det här halvåret är slut. Vad har det här landat i, att Sverige har varit EU-ordförande? Har det landat i ett Sverige som mer tar in och förstår EU och den riktning EU går in i och kanske till och med intresserad av det? Eller kommer det landa i ett EU som upptäcker att de överhuvudtaget inte förstår det här konstiga landet Sverige som är så udda och extremt? Så jag tror att det blir väldigt spännande att följa det här och se var det hela slutar. Vi börjar med maskineriet, sa jag. Och då tänkte jag först be er att få träffa Anna Johansson. Hon är lite värdinne här idag, för det här är EU-kommissionens lokaler som vi befinner oss i. Anna är ny presschef här, men hon är väldigt gammal på EU-jobbet. Och hon är faktiskt en väldigt bra person att ringa till när ni inte vet vad står i vapendirektivet, till exempel. Eller hur var det med den där energireformen? Jag fattar ingenting. Då ringer ni till Anna, eller hur Anna? Självklart. Det är därför jag är här och till att börja med... Du måste stå nära den. Ska jag göra sådär?
Hör ni mig bättre nu? Ett stort varmt välkomna först till Europahuset. Vi är väldigt glada att få ha er här till det här seminariet. Jag är alltså här som presschef sedan 1 september, precis lagom innan valet och innan ordförandeskapet. Men jag har jobbat länge med EU-frågorna, som Ylva sa. Jag började för Sverige här, först i Stockholm och sen på representationen, och fortsatte sen i kommissionen sedan 99. Och senast nu med klimatförhandlingarna, information och kommunikation på klimatområdet sedan 2013. Men fantastiskt roligt att vara här. Vad gör då representationen, för att ge lite av bakgrunden vad vi gör här? Man kan säga att EU har så kallade ambassader eller representationer i alla 27 medlemsstaterna. Och dessutom en handfull regionala kontor i Barcelona, Bonn, Marseille, Milano, München och Wroclaw. Men man kan säga att det här är ambassaderna, och runt om utanför Europa så heter det delegationer. Och dessutom har vi i Sverige 15 Europa-direktkontor som också hjälper till att informera om EU, och de är jag också ansvarig för. Men vårt uppdrag är självklart att förklara hur EUs politik påverkar de som bor i Sverige och förmedla information till regering, myndigheter, andra aktörer i Sverige, och bidra med analyser till våra kollegor i Bryssel. Så att vi kan säga att kommissionens kontor i medlemsstaterna, det är kommissionens röst, ögon och öron, för att ta det kort och lätt. Och information och kommunikation är självklart en mycket viktig del av det här. Det finns ett stort behov av att förklara vad EU är och vad vi gör på nationell nivå, och anpassa informationen utifrån de frågor som är aktuella i varje medlemsland. Och vi riktar oss då självklart till allmänheten, akademiska världen, lärare, civila samhället och arbetsmarknadsparter, och självklart till journalister, och det är här min roll kommer in. Vi håller nära kontakt med nationella, regionala och lokala press, och det här sker delvis digitalt. Jag skickar en gång i veckan ut, minst en gång i veckan, Ylva, eller hur? Så får du ett litet spam av mig med information om EU, vad vi gör, vad som kommer upp. Och vi hjälper till att förmedla den här informationen och kontakter till journalister som har konkreta frågor. Så det är bara att lyfta luren och fråga, så har ni ett svar på svenska. Och vi räknar med att antalet förfrågningar nu under det svenska ordförandeskapet kommer öka dramatiskt. Och det ser vi fram emot. Vi jobbar också mycket med fysiska möten nu efter pandemin, till exempel genom att hålla utbildningar, seminarier och studieresor till Bryssel. Och sen förmedlar vi också för er journalister kontakter med och intervjutillfällen när vi har högnivåbesök i Sverige. Och den här typen av besök kommer vi få se väldigt mycket av. Vi arbetar intensivt med våra kollegor på regeringskansliet nu när den nya regeringen är på plats. Och så vi ser till att Bryssel får träffa de nya regeringsmedlemmarna för att förbereda sig inför ordförandeskapet. Och några exempel på det här är att vi redan hade, förra veckan hade Vera Jourova, kommissionären för mediefrihet och rättssamhälle här. Vi har några andra som kommer upp inom några dagar här. Ylva Johansson, som är ansvarig för migration och gränsöverskridande brottslighet. Kommissionär Thierry Breton, som är ansvarig för den inre marknaden. Och Nicolas Schmitt, det är de som kommer närmast dagarna nu. Och våra besök är ofta intresserade av att träffa svenska journalister och förstå också vilka frågor som de är intresserade av. Så att vi försöker, min roll är här att hitta rätt match till rätt journalist. Så att när jag går härifrån idag, så ett mål för mig personligen är att jag ska ha lite mer kunskap om vilka ni är och vad ni har för behov. Så att jag sen kan se till att ni får den information ni behöver och att vi kan matcha när vi får nya besök här i Bryssel. EU-politiken kan ju vara ganska svårgenomtränglig. Och vi känner alla till det här citatet, välkända. When I want to speak with the EU, who do I call? Och om ni då är i Sverige, så vill jag att ni ringer till oss. Så lovar vi att hjälpa till så mycket vi kan. Tack så mycket. Jag ser fram emot seminariet. Och en fråga innan du går, Anna. Ska du inte berätta någonting om EU-kommissionen kommer ju till Kiruna i januari? Ja, men det tänkte jag att det får... Eriks avdelning, okej. Okay, då tar vi det med Erik. Bara för att ge Anna lite mer jobb, så kan jag berätta för er att Anna kan faktiskt fixa, om det är frågor som är aktuella men som är knepiga, så kan Anna faktiskt fixa att vi får bakgrundsbriefing.
med någon som jobbar med de frågorna på EU-kommissionen på över Zoom eller vad det nu använder för något, Teams eller vad det nu är för någonting. Till exempel då när man diskuterade arbetstids minimilöndirektivet, så fick vi en briefing faktiskt med EU-kommissionären Nicolas Schmit himself. Men lika ofta så är det en handläggare som sitter med de frågorna, som sitter med skogen till exempel. Och då kan man ju ställa honom alla frågor som helst. Det är alltid off, naturligtvis. Men det är liksom källa på EU-kommissionen säger i alla fall. Och så kan man som sagt fråga, vad är det ni sysslar med i skogen? Varför gör ni så? Varför gör ni så? Varför blir det så konstigt? Och så vidare. Men för att annars ska kunna göra det så ska det ju helst vara fler än en journalist. Så att det är lite bra om man kan... Ja, alltså när det dyker upp något aktuellt, att man är några stycken då, så kan man faktiskt tvinga henne ordna en sån liten seans. De är ganska roliga faktiskt då. Ja. Vi ska passa på också då, eftersom vi så småningom, nu är vi på maskineriet, så då ska vi också, då är det ju regeringen, regeringskansliet, och då ska vi träffa, de har riggat en egen presstjänst för ordförandeskapet, eller hur? Så Erik Virkensjö kan berätta vad ni ska göra. Åka till Kiruna bland annat. Precis. Tack Ylva. Jag fick 5 minuter här, så jag försöker att ta det allra viktigaste. Och jag förbereder även några bilder för att ni ska kunna se hur man följer oss och så vidare, hur man följer ordförandeskapet. Som Ylva sa så har vi riggat en presstjänst för ordförandeskapet, men inte bara en presstjänst. Det finns egentligen 2 strukturer som är tillfälliga i regeringskansliet för ordförandeskapet. Det ena är ju det som vi kallar för KOM23, kommunikationssekretariatet, som innehåller presstjänsten. Och därutöver så finns det ett mötessekretariat för möten i Sverige. Eftersom det är ju ett stort antal möten i Sverige under det här halvåret, 150 stycken. 12 av dem är ministermöten, 17 000 delegater ska besöka Sverige under det här halvåret. Så att ni förstår att det är ett stort arbete. Men sen är det ju också ett Brysselbaserat ordförandeskap. De flesta mötena sker ju i Bryssel. Och vi har ju också motparter där som jobbar med press och som kanske flera av ni redan haft kontakt med. Men jag vill i alla fall nämna att... Den här klickar då. Alltså, det kommer ju finnas ett antal kanaler för att följa ordförandeskapet. Och webbplatsen är ju navet i detta. Den lanseras 14 december är planerat, då kommer även logotyp och annat att bli offentligt. Så det är ingången för att hitta allting annat. För er del så kommer ju även, tror jag, Twitter vara den mest relevanta kanalen där snabba nyheter kommer komma ut från möten, inför möten och sådär. Den mest aktiva politiska kanalen kan man säga. Sen har vi Instagram och LinkedIn mer redaktionellt, men det jag skulle rekommendera Twitter för ert användande. Vi kommer också ha en hög ambition vad gäller bild och foto och video. Tidigare ordförandeskap har alltid distribuerat via Flickr, så vi kommer fortsätta med det, men vi kommer också ha en bild- och videoplattform på MyNewsDesk för medier att ta del av liksom högkvalitativt material i de fall där ni inte har möjlighet att själva ha fotografer på plats. Och många av de här kontorna är sådana som finns redan idag. Så de som är till vänster blir det, i bild kan man följa idag. De övergår sen till att bli ordförandeskapskonton. Så att det går att följa redan nu. Så ta en bild om ni vill. Jag tänkte också, när vi pratar praktiska frågor, nämna någonting om akkrediteringen. Det är alltid en viktig del av sådana här större arrangemang. Det är höga säkerhetskrav och vi kommer att ha ett akkrediteringssystem såklart för media, för ministermötena i Sverige som ju alla äger rum i Arlanda stad, som kanske några har hört redan. Och det kommer vara så att man kan akkreditera sig för hela perioden och det uppmanar vi alla att göra så tidigt som möjligt. Så vi kommer gå ut med ett utskick med en länk för detta så att man kan akkreditera sig i god tid. Sen kan man gå in och anmäla sig för de möten man nu vill täcka närmare in på de mötena. Så att det kommer mer information och vi
eftersträvar att ha en hög nivå på liksom mediecenter och pressarrangemanget ute på ministermötena, så att det ska motsvara i så hög utsträckning som möjligt hur det ser ut i Bryssel, så att man får en god tillgång till de ministrar som deltar. Just det, slutligen då, presstjänst kommer vi då att, den kommer vara aktiv från 1 januari. Den funkar dygnet runt. Och det hade ju varit himla bra om vi hade haft ett telefonnummer att kommunicera idag. Men det har vi inte lyckats få plats ännu. Så att tills dess så har ni våra telefonnummer. Vi som jobbar med pressfrågor, det är jag, min kollega Charlotte Nilsson som sitter här också i salen. Och en ytterligare kollega som man kan höra av sig till. Men jag valde att skriva upp våra nummer här. Så fram till årsskiftet så är det här en bra ingång. Och vi är förstås behjälpliga med att svara på frågor, men också såklart att hitta rätt person som kan frågan, så att vi får fram våra experter som kan sakfrågor i större detalj än vad vi pressmänniskor kan. Just det, Kiruna vill du att jag skulle nämna också. Ja, Kiruna, va? Absolut. Ja, men det är ju en viktig del av varje ordförandeskap är ju kommissionens besök i ordförandelandet som sker alltid i inledningen av ett ordförandeskap och så även hos oss. Och det som kommer ske i Sveriges fall är att kommissionen kommer att besöka Kiruna för möten, överläggningar med regeringen. Och jag har inte så lyckats... Då kommer hela regeringen vara där och hela kommissionen? I princip. Jag kan inte säga säkert om alla verkligen kommer vara där. Men upplägget för de här besöken är hela kommissionen och hela regeringen. Sen kanske det finns något särskilt skäl till att någon inte dyker upp. Men det är i alla fall upplägget, så att säga. Och då, precis, korreresan görs ju också i inledningen av ordförandeskapet. Tjeckerna valde att ha den separat från kommissionens besök. Vi kommer att lägga den samtidigt, parallellt. Precis. Och vad skulle jag mer säga om Kiruna? Jo, jag tror att det är det längsta som kommissionen har rest från Bryssel, rent geografiskt. Jag kan inte ta gift på det, men jag tror det är så. Det är bäst att inte ta gift på det. Vad säger du, Henrik? Förlåt? Mitten av januari. Så vi kommer komma ut med datumen inom kort, de specifika datumen. Men ungefär precis i mitten av januari. Ja. Får jag fråga bara, det är ett fullt allvar att ni tänker hålla alla ministermöten på Arlanda? Ja, det är korrekt. Inte på Arlanda flygplats, utan i Arlanda-området. Så är det. Det finns många fördelar med det, inte minst för möjligheten att bevaka mötena. Fördelarna är, ja, och klart man kan tycka vad man vill om platsen. Fördelarna är att man kan skapa en väldigt bra förutsättning för att ha mötena och ha bra möjlighet att bevaka dem. När jag pratat med en del av våra svenska brysselkorrar om till exempel, jag ska inte nämna några tidiga ordförandeskap, men ibland har det ju varit lite så där med arrangemangen för journalister när man har haft möten på många olika ställen. Här får man ett sammanhållet upplägg. Sen finns det såklart fördelar också vad gäller... För Stockholmsjournalisterna? För säkert, ja. Åtminstone att man kan hålla en nivå som är hög alltid och att man inte är beroende av olika lokaler som har olika förutsättningar. Men även givetvis säkerhet och kostnadseffektivitet. Så. Sen kommer det finnas andra sätt att... Kommer ni ha några möten alls, eller arrangemang eller grejer runt i landet? Allting bara här i Stockholm? Det är drygt 30 möten som sker på andra orter och det är 15 olika orter. Vad slags för möten? Ja, det är möten på oftast tjänstemannanivå, men även vissa konferenser som kan ha högnivådeltagande. Kommer ni lägga ut dem på hemsidan? Det finns redan en hel del info om vilka platser det är. Sen så kommer det komma mer och mer med datum och ytterligare information. Och det ska jag säga också att det officiella kalendariet släpps ju också när webbplatsen går live den 14 december. Inför ett möte kommer ni lägga ut dagordningen då för det mötet? Ja, det blir som vanligt. Så man vet vilka frågor som kommer upp. Jag började tema för de informella. Mm. Du menar vilken rådskonstellation som ses, vilket datum eller vad man ska diskutera? Ja, i tillräckligt god tid innan. Jag kan inte säga hur tidigt, men vi försöker följa bara praxis på alla sådana saker, så att det ska inte vara
Det ska inte vara senare eller tidigare än hur andra ordförandeskap brukar göra. Ja, jag hörde det gick bra. Ja, du hörde. Han ja, vi, vi planerar inte att något särskilt researrangemang för Stockholmsjournalister, men man kommer kunna akkreditera sig till det mötet också för att följa presskonferensen, som ju också kommer webbsändas. Men det blir inte liksom samma, om man vill göra det stort i Sverige så ska man väl se till att svenska journalister kan bevaka det hela. Det är klart det är kul att visa för Brysselkåren, kul att visa Kiruna för dem, men om man vill ja. Ha information med rapportering i svensk media så borde man väl vara mån om att svenska journalister är på plats. Jo, absolut. Och det kan också återspeglas i hur man bjuder in brysselkorrarna utan att vi liksom går in på den inbjudningslistan. Men det finns ju svenska brysselkorrar också. Men den korrespondentresan, den är ju ganska ska man säga, mallad och den ser ut på ett sätt som vi efterliknar tidigare ordförandeskap. Och sen förstås att det går att akkreditera sig om man vill delta. Och vi kommer sända live också från Kiruna. Jag får tjata lite om det här med alla mötena i Stockholm. Alltså ett EU-ordförandeskap, det är ju också ett sätt att sprida EU-kunskap i Sverige. Men här verkar ni ju ha gjort, här är det ju inte hela Sverige ska leva utan här är det ju liksom tvärtom. Kan du berätta lite hur ni har tänkt där? Ja. Eller ska vi plåga Jan med det kanske? Det kanske vi kan göra, men jag kan väl säga att det det finns ju alltid olika avvägningar och vi har ju ett antal möten runt om i landet trots allt, även om de inte är på ministernivå. Och i samband med dem så kommer man ju uppmärksamma det även lokalt, i lokal media och så vidare. Så jag tror att man kommer märka av ordförandeskapet i hela Sverige, även om ministermötena sker på en och samma plats. Ja, ska vi släppa Erik? Ja. Jag kommer hänga kvar här, så det finns möjlighet att ställa fler frågor. Jättebra. Ja, ni kommer hånas av ett antal brysselkorrar kan jag säga, för att ni håller alla möten på Arlanda. Bara varnar er om detta. För er som inte känner till det, varje EU-ordförandeskap brukar bjuda in en brysselkorre från princip varje land till liksom deras land innan deras ordförandeskap börjar, för att sälja in det lite grann. Och då brukar man ha konserter och man brukar visa upp vackra turistgrejer. Och så brukar korrarna då få träffa ministrar, ofta faktiskt statsministern och utrikesministern och försvarsminister och vad det kan vara. Så att de får direkt access liksom. Innan ordförandeskapet börjar så försöker de sälja in sitt land och allting vad de ska göra och vad de har för ambitioner och så. Och det är den alltså som Sverige då också anordnar och då skickar man upp dem till Kiruna. Vi fortsätter maskineri och nu ska vi träffa Jan Olsson som är andre man på statsrådsberedningens EU-kansli. Och Jan har varit med i 100 år. Du har varit med sedan Sverige blev medlem och du har varit på så många positioner. Men du har jobbat med EU-frågor sedan 95-94, kanske till och med före. Och du har jobbat i Bryssel men hela tiden så här. Så du kan hela det. Ja, nu hör du lite vad vi förväntar oss. Vi får höra lite mer då hur ni har tänkt det här EU-ordförandeskapet och så. Varsågod. Ja, jag ska börja med den där frågan om ministermöten på Arlanda som du säger. Men det är klart att det finns många skäl till varför man har centrerat mötena till Stockholm den här gången. Och har ju med säkerhet och andra aspekter att göra, så att det är väl det som man kommer att svara. Sen är det som sagt ganska många möten ute i landet på olika, med olika tjänstemanna och expertsammansättningar. Men ja, som sagt, jag har jobbat med EU-frågor sedan 94, är i grunden jurist, började på UD 94 och har sen varit på olika departement under årens lopp, men har varit på representationen i Bryssel i sammanlagt 10 år, bland annat de båda ordförandeskapen och senaste gången då 2009 som så kallad Coreper 1 ambassadör. Ja, ordförandeskapet sett ifrån regeringskansliets perspektiv. Ja, det är en väldigt lång förberedelse. Vi har hållit på ett par år nu.
Som allt annat EU-arbete i RK så är det decentraliserat. Departementen svarar för sina egna förberedelser. Men under en relativt hård så att säga, central samordning då, som vi står för från statsrådsberedningen numera. Och vad ingår då i de här förberedelserna? Ja, det är klart att mycket handlar om att förbereda sånt som möten. Och för de här väldigt specifika sakerna så finns det ju då, som Erik nämnde, två specifika sekretariat. Då kom 23 och CES 23 som står för kommunikation respektive mötesförberedelser i Sverige. Då. Men för övriga departement och för oss så handlar det om att förbereda inriktningen, den sakliga inriktningen. Vilket i praktiken väldigt mycket handlar om att inventera vad som finns i pipeline så att säga, och vad som att följa det som händer i omvärlden. Vi behöver ju inte vara med särskilt mycket för att se just att hur otroligt händelsestyrt EU är idag, riskstyrt eller krisstyrt. Man gör vad man kan för att försöka förstå vad som kommer att faktiskt ligga på dagordningen. Sen är det här med att utse ordföranden då i kanske 100 plus arbetsgrupper och sen en del högnivåkommittéer och sen statsråden som då ska sitta i sina respektive rådskonstellationer. Det handlar om att rekrytera förstärkningar. Vi har väl Bryssel, representationen i Bryssel är ju även under fredstid vår allra största utlandsmyndighet. Ungefär 120 personer normalt. Nu är det runt 200 då med de ordförandeskapsförstärkningar som finns. Plus då att vi hemma har förstärkt oss både på det centrala i statsrådsberedningen och ute på departementen. Kostar pengar förstås. Ordförandeskapsbudgeten totalt åren 21 till och med 23 då ligger på en extra budget på 1,25 miljarder. Svenska kronor ungefär. Sen handlar det om att utbilda då, oss själva, tjänstemännen förstås. Och sen politikerna. Där har det ju varit en speciell situation den här gången med de sena valen. Men vi har ägnat oss relativt länge åt då intern utbildning tillsammans ganska mycket med rådsekretariatet i Bryssel och med kommissionen då, som gärna kommer och hjälper till och ger stöd och så. Men som sagt, det har varit speciellt den här gången då med valen som kom sent och vi har fått in en ny regering som nämndes och som vi alla vet och som naturligtvis i några få fall har varit med förr. Men statsministern var ju med i Reinfeldt 2 men aldrig under ordförandeskapet, så det är väl egentligen Billström som är den enda av ministrarna som faktiskt var med förra gången. 2009 då. Men som sagt, det är också viktigt att komma ihåg, och ni ska prata med Eva Schultz tror jag senare, och ordförandeskapet händer ju förhandlingsmässigt i Bryssel. Vi gör mycket här hemma, men själva förhandlingarna sker i allt väsentligt i Bryssel. Det innebär ju att det som är det allra viktigaste egentligen för Stockholm, det är att se till att man hela tiden håller sig väldigt, väldigt väl informerad om det som händer. Och att de som är på plats i Bryssel, jag är framförallt då Lars Danielsson som är chef för representationen och Torbjörn Haak då, som är biträdande myndighetschef och ansvarig i Coreperett den här gången då. Att de hela tiden ser till att hålla sina, både de som är så att säga uppåt, nämligen statsråden som ska vara ordförande sen i rådskonstellationerna och sen neråt de som är arbetsgruppsordförande, säkerställa att det finns en väldigt god informationsförmedling i den här ordförande länken då mellan de olika nivåerna. Just nu i regeringskansliet så är vi ju väldigt upptagna med att förbereda arbetsprogrammet och det som ska egentligen beskriva de frågor som är på vår dagordning och de här så kallade prioriteringarna som ju då är väldigt förväntas väldigt mycket av men som är naturligtvis i grunden eftersom dagordningen
i praktiken bestäms väldigt mycket av det som faktiskt händer och det man ärver, det som finns på förhandlingsbordet redan, egentligen att du ser mera ett sätt att paketera, kan man säga, det som vi faktiskt tror kommer att hända. Och ni vet ju vad den tidigare regeringen valde att förankra ganska tydligt i riksdagen. Och man gjorde ju det därför att man visste att det skulle komma sena val och att det därför fanns anledning att vara säker på att det inte skulle, man skulle inte behöva börja om från början liksom, om det skulle bli regeringsskifte. Och därför så förankrade ju Hans Dahlgren som EU-minister väldigt tydligt de här fem breda områdena som de kallades. Och det var ju, kan man säga, Ukraina, säkerhet, det var klimat, grön omställning, konkurrenskraft och sen den här gränsöverskridande brottsligheten plus då, och inte minst gemensamma grundläggande värderingar, värden och rule of law eller rättsstatsprincipen då. Och det där är ju det som ligger till grunden för nuvarande regering också när man slutför prioriterande har ju också Ulf Kristersson, statsministern, varit väldigt tydlig med i inte minst i EU-deklarationen nu senast, som ni såg i förra veckan. Men vad är det som är knepigt med det här då? Ja, alla måste ju förstå förutsättningarna för ett ordförandeskap. Och vilka är de då? Ja, det är ju då att en ordförande har till ansvar att driva förhandlingen framåt i rådets intresse, institutionen rådets intresse, inte i landet Sveriges intresse, inte vifta med den nationella flaggan, inte se till sina egna intressen, vare sig i den interna rådsförhandlingen eller, vilket ju också är en viktig ordförandeskapsuppgift, att förhandla med Europaparlamentet. I ingen av de där situationerna kan man ju se till det nationella intresset. Och det här innebär ju också att den nationella representanten som ju alltid finns där, som sitter bredvid ordföranden i förhandlingen i rådet, att den i praktiken inte driver någon annan linje än att ge stöd till ordföranden. Alltså de här grundläggande förutsättningarna, att man driver det i rådets intresse, att man inte företräder nationellt intresse och att den nationella delegaten i princip ägnar sig åt att stödja ordföranden och ingenting annat. Den utgångspunkten måste liksom alla helt och hållet inte bara förstå utan också integrera. Och det här kan ju naturligtvis, det är ju någonting man normalt sett då ägnar sig åt att förbereda och diskutera rätt mycket under lång tid. Nu har vi en ny regering på plats och vi diskuterar det väldigt intensivt då naturligtvis under den korta tiden som återstår av förberedelser. Sen är det ju då som kommer till det relationen till riksdagen som ju är en särskild och extremt viktig aspekt av det här. Eftersom det är så, som ni vet, att svensk EU-politik är av konstitutionella skäl djupt förankrad, eller måste vara djupt förankrad i riksdagen. Vi har en princip enligt vilken liksom allt som regeringen gör, regeringen förvisso är ju den som har ansvaret för EU-politiken, men man måste vara förankrad i riksdagen i det man gör. Och det sker ju som ni vet både i utskotten, löpande genom information och överläggningar, och i EU-nämnden då genom samråd inför de konkreta rådsmötena. Hela den här apparaten fortsätter i formell mening precis som vanligt under ett ordförandeskap, men själva innehållet kommer ju då uppenbarligen att påverkas av den roll som ordförandeskapet har. Och det är naturligtvis väldigt viktigt att man på andra sidan så att säga har en någorlunda samsyn, eller på de båda sidorna har någorlunda samsyn om vad de här förutsättningarna innebär. Som ni minns säkert 2001, alla som var med då minns att då var det verkligen en gemensam känsla av att det här var ett nationellt intresse, ett gemensamt nationellt intresse. Och ur det föddes den här idén om borgfred som inte bara var
till namnet Borgfred, utan också i praktiken faktiskt fungerade under ordförandeskapet. Och inte bara någonstans i de trånga EU-frågorna, utan väldigt brett. Persson, statsminister Persson, sa ju efteråt då, som man minns, att ja, inte en enda gång under ordförandeskapet blev jag riktigt utmanad inrikespolitiskt. Sen hade vi 2009, och då var det inte riktigt lika lätt. Det var ju då Reinfeldt 1-regeringen, som ni minns. Och det var ju en del, man var inte helt överens egentligen om prioriteringarna. Det fanns en ganska, ja, Socialdemokraterna var ville gärna att man skulle driva hårdare i vissa aspekter av, det här var efter Lavaldomen, man skulle driva vissa aspekter av arbetsmarknadspolitiken och så att säga, tydliggöra gränserna för vad det är och inte skulle gå där. Så. I alla fall, det var svårt att komma fram till någon riktig borgfred. Däremot till slut, efter ganska mycket om och men, så nådde man vad Reinfeldt kallade en bred samsyn om gemensamt ansvarstagande. Och det där var ju bra. Men kanske viktigare än det var ju att Reinfeldt 1 var ju en tydlig majoritetsregering. Och den var liksom inte bara majoritet i frågor som inte var EU-frågor, utan en majoritet som väldigt tydligt omfattade den gången EU-frågorna. Så det gjorde ju att i praktiken de eventuella olika uppfattningar som fanns inte spelade så stor roll. Utan ordförandeskapet löpte på väldigt, väldigt smidigt. Ja, här står det, nästa punkt här. Vi tror väl då inte att förutsättningarna för det politiska klimatet som det ser ut nu, som jag naturligtvis inte ska kommentera, men vi tror väl inte att det finns förutsättningar för någon väldigt bred borgfred i 2001-mening då. Däremot att vi utgår ifrån att man kommer att kunna hitta någonting som innebär att man tar tillvara det här nationella intresset som ett väl genomfört ordförandeskap ändå är. Jag menar, de flesta länder, flesta ordförandeskap, de flesta roterande ordförandeskap gör goda insatser i meningen att man framstår som opartiska och effektiva. Men om man tittar på fransmännen till exempel, som ju ibland får kritik för att vifta med fransk flagg, så gjorde de ju, tycker vi, den här senaste gången ett väldigt starkt sånt ordförandeskap. Bara en liten fråga där. Om du beskriver ju i rådet hur Sverige sitter i ordförandestolen, och sen har Sverige dessutom en nationell representant på plats. Och ingen av de två ska eller förväntas driva nationella intressen, för det skulle se väldigt illa ut. Har det hänt att någon har gjort det, och vad tycker de andra om det? Ja, alltså, det som de andra tycker mest illa om, det är ju om det blir så att det är tydligt att ordföranden inte följer förhandlingslogiken. Alltså, och det känns ju direkt i rummet. Alltså, alla som har varit med i en förhandling, om det plötsligt känns att det här går inte i den riktning det borde gå. Och då skapar det ju omedelbart en väldigt stor irritation. Och då förstår ju de flesta att det oftast är så att det är, så att säga, huvudstaden som visar sig sin osynliga hand. Liksom. Och det där skapar oerhört stor irritation. Däremot så kan det ju vara så i enstaka fall att den nationella delegaten, så att säga, röstar emot ordföranden. Därför att man måste göra det. Och då skapar det ju normalt sett inga problem, för då finns det en majoritet. Så den typen av situationer förekommer, mycket sällsynt, men det förekommer, men är egentligen inte ett problem. Utan problemet är ju om ordföranden, så att säga, inte är opartisk. Och som sagt, det märks omedelbart egentligen för den som är insatt i förhandlingen. Fråga på det liksom... Henrik? Du har ju redan en sån här fråga med Schengen som slår upp nu. Kommer regeringen att följa EU-nämndens majoritet som säger att Sverige tillsammans med Nederländerna ska än en gång säga nej till Rumänien och Bulgarien? Man vill hålla på i 7-8 år och investerat miljarder. Och säger ni, kommer ni säga ja till Kroatien då, att de ska ingå i Schengen? Exakt vad som kommer att göras i de där fallen, och i beroende. Men jag tror att
vi har nog en förväntan. Jag skulle nog ha förväntan att regeringen kommer att som alltid anpassa sig till vad EU-nämnden säger, eller åtminstone vad regeringen uppfattar att riksdagens majoritet har för inriktning ifrån. Så det finns liksom egentligen inget konstitutionellt val, och därför är det just så viktigt att man kan nå en samsyn om hur man ska hantera det här under ett ordförandeskap. För man kan liksom inte, eller jag skulle då säga som tjänsteman, inte kosta på sig att det här inte fungerar. Jo, när du talade om borgfred så lät det ju lite tveksam att det kanske inte skulle bli lika trevligt som det har varit. Om man tittar på de stenografiska uppteckningar som finns i EU-nämnden efter valet, så kan man ju se där att Sverigedemokraterna är väldigt kritiska och driver sin egen linje. Det är väldigt tydligt. Betyder det då att om regeringen driver då någonting i EUs namn och så säger riksdagen då nej, men så där får ni inte göra, då måste väl regeringen gå emot resten av EU och följa riksdagen, eller? Ja, alltså det som regeringen samråder med riksdagen om, det är ju det som är den svenska nationella inriktningen. Regeringen samråder inte med EU-nämnden om ordförandeskapsarbetet. Så att det finns ju en distinktion där som man vill är skyldig att upprätthålla i förhållande till resten. Så EU-nämnden ger mandat till den nationella representanten i rummet, är det så? Ja, exakt. Men då låter det ju som om EU-nämnden säger att så där får ni inte göra, men så gör regeringen så i alla fall, för man driver ju EUs linje. Låter det som konstitutionsutskottet kommer få väldigt mycket att göra? Ja, vi har ju klarat oss igenom precis den här problematiken i två tidigare ordförandeskap, så att utan att KU har haft någonting att säga, eller det har inte blivit ett KU-problem ifrån att ordförandeskap. Det vore väl en ganska, och nu återigen så talar jag ju på helt personlig basis då, så vore det ju en ganska olycklig situation om KU skulle så att säga underkänna möjligheterna för regeringen att bedriva ett EU-ordförandeskap som det förväntas och förutsätts kunna bedrivas av medlemsstaten. Jag tänkte be vidare på Hermans fråga här. Det blev ju känt nu då att det fanns sidavtal till tidavtalet med Sverigedemokraterna om att de får inflytande över ett antal EU-frågor som radas upp i den här promemorian som vi fick ta del av för några dagar sedan. Och det är liksom allt ifrån massor med frågor som rör energi och klimat, miljö, asyl och så vidare. Liksom en väldigt konkret EU-lagstiftning. Men och om jag fattar det rätt så betyder det att regeringen ska göra upp med SD först liksom, kring de frågorna. Men då kanske risken ökar att det sitter två svenskar i rummet och tycker olika. Ja, det var det jag menade. Det skulle komma till. Det är naturligtvis så att rent teoretiskt så finns den risken, absolut. Men den risken har alltid funnits, så som sagt, när det gäller sakfrågor så tror jag i princip inte att det har förekommit annat än att någon enstaka gång så, och framförallt har vi rört då i väldigt specifika frågor som har rört namnfrågor och sånt, som jag minns det. Men ja, som sagt, det här är väl inte, alltså det vi egentligen tror jag kan dra den slutsatsen av den här diskussionen, det är väl att ja, nej, men det är så att det är inget särskilt tydligt parlamentariskt läge jämfört med hur det var 2009. Och 2001, som sagt, var ju, det var inte så att Persson hade, det var inte en majoritetsregering. Däremot så fanns det en väldigt tydlig borgfredsöverenskommelse. Så att det är på det sättet inte lika självklart den här gången. Vilket vi då inte drar slutsatsen eller ur detta drar vi inte slutsatsen att det inte skulle kunna fungera, utan vi utgår naturligtvis från att det kommer att fungera, därför att alla kommer att ta sitt ansvar när det gäller just
att se till att ordförandeskapet inte påverkas på ett negativt sätt. Får man fråga en annan fråga? Bortsett från Sverigedemokraterna nu då, så är det ju en massa frågor där Sverige har en annan åsikt än EU-majoriteten, men där vi många gånger också har förlorat i rådet då. Men är det ett dilemma då när man är EU-ordförande att man inte kan, att då kommer besluten att gå ännu mer mot liksom Sverige, det Sverige tycker? Att det blir svårt att hävda nationella intressen. Man kan säga att vad är värdet med att göra ett ordförandeskap som uppfattas som effektivt och bra? Jo, det är ju att man får dels oerhört mycket erfarenhet, man får oerhört mycket oerhört goda kontakter i hela apparaten och man får väldigt mycket goodwill. Så att så man sen kan, särskilt om man är kanske en ny regering som den här, kunna rida på i ganska många år. Ja, mot det står naturligtvis att det finns en relativt, skulle jag säga, liten risk i enskilda ärenden att man så att säga, får så att säga, låta sina nationella intressen stå tillbaka. Och då är väl vår nationella erfarenhet, skulle jag säga, från 2009 och 2001 att det övergripande värdet av ett bra ordförandeskap, vilket vi har gjort båda gångerna, har varit fullständigt övervägande de här eventuella förlusterna i enskilda akter. Sen är det ju så att, och det kan man ju också kanske inse, att en någorlunda skicklig ordförande som då förfogar i situationen över helt förhandlingsupplägget, över möjligheten att lägga fram kompromisser, över tidsläggning av förhandlingar och så vidare och så vidare. Men normalt sett ska man inte behöva få ett resultat som är sämre än om man är fullständigt utanför den så att säga, centrala delen av apparaten. Så att jag tror liksom att det är väldigt få konkreta erfarenheter som säger att vi faktiskt förlorar. Men har du något exempel? Vore kul att höra. Har du något exempel på där vi inte har kunnat hävda våra intressen när vi var ordförande? Nej, men det är klart att den här typen av situationer uppstår. Absolut. Och att man inte väldigt konkret kan säga just att precis det man kanske skulle ha sagt om man inte var i ordförandeskapet. Så är det ju. Men jag har inga konkreta exempel. Det finns exempel där ett väldigt konkret exempel som jag minns, det var ju den här fläktförordningen då, som handlar om just timmer och timmer som är avverkat på ett valbart sätt och så, där vi då i rådet under det svenska ordförandeskapet upprätthöll vi fick till stånd en lösning där vi själva, det var en sorts, det rörde ju skogen då förstås, och som vi kunde fortfarande vara inom våra smärtgränser så att säga. Men det som hände sen när spanjorerna tog över det där och gick till parlamentet med det, då blåste det iväg bara så här. Så att det är ofta så att visst, man kan hålla emot saker och ting och ibland, men till slut så inte minst när det hamnar i parlamentet så har man väldigt svårt att hantera om man är liksom väldigt långt ut. Och det enda sättet att kunna hantera saker och ting, det är att vara inne i den majoritet som bestämmer rådets förhandlingsingångar till parlamentet. Ja. En konkret fråga om, du sa att värderingar var en av de här fem huvudlinjerna som ju riksdagen hade tagit i våras och som vi tror ungefär blir de svenska prioriteringarna. Betyder det att ni håller på och förbereder att ta upp Ungern och rättsstaten på ministermöte som programpunkt på någon dagordning? Ja, det finns ju olika instrument som är aktuella på rättsstatsområdet och värderingsområdet. Men det finns ju de här löpande utvärderingarna av alla medlemsstater. Det finns de här så kallade artikel 7-processerna som ju rör de två medlemsstater. Och de, i den mån det kommer upp hearings och sånt inom ramen för dem så kommer de ju att genomföras under svenskt ordförandeskap. Men det här är ju inte hanteringen av de rättsstatsfrågorna och värderingsfrågorna
och de processer som pågår där, det är ju naturligtvis i sig en prioritet att det sker på ett korrekt och på ett sätt som visar att EU och naturligtvis ordförandeskapet bryr sig om och prioritera frågorna. Men det är ju inte liksom en saklig prioritering att uppnå. Det var det för Finlands ordförandeskap, eller hur? De lyfte det aktivt på ett par möten. Ja, men jag lyfte det aktivt, menar du, i förhållande till specifika länder. De la upp på dagordningen att nu håller vi en dialog med Ungern. Varsågod infinner Ungerns justitieminister. Vi har frågor att ställa. Och så körde man. Ja. Jag tror att vi kommer att se en fullt ut adekvat. Nej, men jag tror vi kommer att se att ett svenskt ordförandeskap som kommer att se till att det är fullständigt tydligt att man gör precis det som ska göras, och kanske med lite spets på det, för att upprätthålla de här frågorna. Och jag tror att min tolkning är i alla fall att det som kommer att sägas i EU-deklarationen kring det här syftade just till att göra tydligt att den här regeringen tar de här frågorna på lika stort allvar som den tidigare. Nu är vi lite taskiga som pressar Jan här på politiska frågor. Han är ju tjänsteman som ska utföra regeringens instruktioner. Men en sak som jag tror vi kan konstatera är att Sverige har faktiskt tjänstemän som har erfarenhet, och utifrån det kan driva ett ordförandeskap. Sen får vi se vad innehållet blir. Det kan bli väldigt spännande. Men erfarenheten och kunskaperna finns här. Har vi fler frågor till Jan? Ja, det har vi. För sen så ska vi be faktiskt Karin också prata. Nu ska vi se Herman. Jo, en sak som du inte har berört är att under de två tidigare ordförandeskapen då, med Reinfeldt och Persson, då var ju de som var ordförande då, så att allt ljus kom ju på dem och även på utrikesministern, men just på statsministrarna. Nu har vi ju ett helt annat system där Kristersson faktiskt är lite av en bifigur, om jag får säga så. Hur hanterar ni det? För det är ju liksom en ny värld. Nej, men det är sant, och det... Persson hade ju en väldigt intressant ordförandeskapsperiod som han också har vittnat om med viktiga möten på inte minst med världsledare och så. Och Reinfeldt var ju de facto den sista som genomförde ett roterande europeiska rådsordförandeskap. Och där är vi inte längre. Och det betyder ju att det är en mera undanskymd roll för statsministern än vad det tidigare var. Och det hanterar. Det är väl så att man har ju får ju en lite speciell roll inom Europeiska rådet som så att säga rapportör ifrån rådsarbetet som den nationella statsministern då, men i huvudsak så är det ju, eller det är ingen ordförande roll och vi kommer ju som inte. Det finns inte i vår programmering något informellt toppmöte i Sverige som ni har sett. Men ni har beredskap? Det är klart att det finns beredskap och det är mycket som kan hända förstås. Det är ju en, som jag inte heller sa, men det är klart att det här med att vara beredd på det som vi inte har varit beredda på, så att säga, det är ju en viktig del för alla ordförandeskap. Jag tror många av oss kommer ihåg när vi hade det första svenska som ju slutade den sista juni 2001, och sen så började belgarna, och så kom som det då på de här höstordförandeskapen så ska man börja jobba den första september, och så gjorde de det i knappt 2 veckor och så kom 11 september. Så fick man liksom vända om och göra om hela ordförandeskapet i princip. Ja, egentligen det vändes upp och ner för dem. Och då genomförde de det på ett väldigt bra sätt. Så att det är också en av delarna av förutsättningarna för att bedriva ordförandeskap i EU. Ja, men då raskar vi vidare då. Jag har bett faktiskt Karin Flordal att kommentera lite av vad Jan har sagt. Karin är från CIEPS. Och CIEPS är, som ni vet, Svenska institutet för Europastudier. Och de forskar ju i sånt här, eller hur? De har liksom fakta och kan tala om hur Jan borde göra kanske.
Ja, vi tittar på en del olika saker och jag tänkte väl, jag vet inte, kommentera men kanske fördjupa mig i några av de delarna som Jan har pratat om. Jag tror att det ska komma upp några bilder också. Jag tänkte utgå lite grann från det här med ordförandeskapets förändrade roll som vi var inne på nu också när vi pratade om skillnaderna mellan tidigare ordförandeskap och statsministerns roll. För det är ju inte det enda som har ändrats, utan det är ju också så att utrikesministern, det finns ju en utrikestjänst också i och med att Lissabonfördraget då infördes 2009, så att även utrikesministerrådet hanteras ju av utrikestjänsten. Så att utrikesministern har också en annan lite bredvid roll eller vad man kan säga. Ska vi se här. Och det är ju det här då med Lissabonfördraget som har införts, och det är det roterande ordförandeskapet. Och någonting som har blivit liksom den huvudsakliga uppgiften då för det roterande ordförandeskapet blev att styra dagordningen i ministerrådet. Och vi har också varit inne på det här med att medla mellan medlemsstaterna och också samordna medlemsstaterna. Nu ska vi se, nu ska jag låna den här. Fel håll. Så. Svårt att se. Jag gör så här. Ja, men precis. Vi har varit inne på det här med permanent ordförande i rådet. För att vi har Europeiska rådet, att det är en annan roll för statsministern. Att det är också utrikesrådet, det finns en annan roll för utrikesministern, för att det är den höga representanten som sköter just utrikesrådet. Och även eurogruppen har ju då en egen struktur och en ordförande. Och det här med Lissabonfördraget har också inneburit att det har blivit lite annan institutionell balans. Europaparlamentet har fått medbeslutande i nästan alla frågor. Och också har trilogerna som har använts under en längre period än under en lång period har fått starkare och större betydelse. Och det är också någonting som är lite intressant nu under våren. Karin, du kanske ska berätta vad trilog är. Ja, trilog är en informell beslutsprocess jämte den liksom ordinarie beslutsprocessen. Där man ses väldigt snabbt efter att kommissionen har lagt sitt förslag. Så ses man representanter för rådet, Europaparlamentet och kommissionen och förhandlar. Och då är det ordförandeskapet som representerar ministerrådet. Och där kommer det alltså då sitta en svensk. Så det kommer vara svenskar som representerar ministerrådet under våren. Och om jag har minns rätt så är det Coreper. Det är alltid, eller i princip alltid Coreper, ordförandena. Så att jag har suttit i många sådana här trilogor. Man kan säga att det kanske är så att det är mer vanligt nu ändå. Men redan 2001 hade vi oerhört många sådana på Coreper-sidan med lagstiftningsförhandlingar. Och det är en stor skillnad också från tidigare ordförandeskap. Att vi nu då är i en period där kommissionen är i slutet av sin mandatperiod. Så det är ju väldigt många frågor som ska slutförhandlas. Och som man kan jämföra lite med att jag träffade en medarbetare till Jan härom veckan. Som sa att under det franska ordförandeskapet hade det legat ungefär 250 frågor på bordet. Under våren. Och det kommer vara ungefär 350 frågor som ligger på bordet under vårt ordförandeskap. Eller under svenska ordförandeskapet. Därmed inte sagt att allting ska in i triloger. Att hantera det oväntade var vi inne på. Någonting som påverkar och som forskning visar också, det är att det här med det oväntade, hur det kan hanteras och hur det slår. Det har väldigt stor betydelse om det liksom påverkar medlemsstaterna symmetriskt eller asymmetriskt. Och med det menar man, om man jämför till exempel pandemin, där drabbades ju alla medlemsstater, även om man drabbades lite olika och i olika grad. Om man jämför det med migrationen som, och den liksom krisen som var 2015, så drabbade det ju framför allt de länderna som hade gräns då till tredje land. Numera också jämfört med de två tidigare ordförandeskapet har vi varit inne på det här att de är Brysselbaserade. Och det här med trioordförandeskap är också någonting som blivit väldigt tydligt och som infördes 2007.
Och det gör ju att det blir en annan kontinuitet i ordförandeskapen, men också att mindre länder, också länder som för första gången ska hålla ett ordförandeskap, det underlättar lite för dem. Och det kan ju också vara så att man kan hjälpas åt. Jag tror att redan nu är det så att havs- och fiskerifrågor som Tjeckien har legat på Tjeckiens bord, det är det svenska som har skött nu under hösten, just för att Tjeckien har inte den expertisen och kunskapen, och de har ju heller ingen kust. Och trioordförandeskap, det är alltså att de tre... Precis, det är de här tre som liksom samarbetar då, Frankrike, Tjeckien och Sverige, som ingår i den här trion. Och varför just de tre? Ja, det har man bestämt sig för. Nej, det var fel håll igen. Ja, det var på en annan bild. Men det har man bestämt sig för, det gjorde man också då 2007. Man har liksom en rullande lista, det har rådet bestämt. Och då har man utgått ifrån olika parametrar. Så att tittar man på de här hopsättningarna av trio som följer, vi har samma trio 2009 som nu. Att man, det ska representera, det ska vara lite större, mellanstora länder, inte bara stora länder, inte bara gamla medlemsstater, utan det ska vara blandat nya och gamla, och de ska också vara utspridda geografiskt. Så det kan man ju se på Sverige, Tjeckien och Frankrike då. Och även med nästa trio som blir Spanien, Belgien, Ungern. Det här med en opartisk, att vara en opartisk medlare, en honest broker, är också någonting som vi har hört talas om mycket och som vi har pratat om här idag. Och apropå det här med att det är svårare att driva egna intressen, så kallas det i forskning i alla fall lite grann. För att det är ordförandeskapets pris. Det är det man får betala för. Att det är svårare helt enkelt. Men man vinner andra saker på att inneha ordförandeskapet. Och som ett annat konkret exempel på det här, så träffar jag mycket myndigheter i mitt jobb. För jag jobbar mycket med att utbilda också myndighetspersoner som jobbar i ordförande i EU med EU-frågor. Och många av dem ska ju ingå nu och sitta ordföringar i arbetsgrupper och vara bisittare. Och där var det någon som sa att nu har vi, jag tror att det var någon på Transportstyrelsen, att nu har vi suttit här och varit med i revideringar av det här direktivet och jobbat med det i 10 år. Och nu ska det slutförhandlas och då måste vi vara tysta. Och det, så är det. Och så är det för alla. Men jag tror att man får väl också hitta, jag gissar att man hittar andra vägar också med kollegor. Har man upparbetade samarbeten med kollegor, så vet ju de också vad man tycker. Och det här som du har med här, det är lite hur ordförandeskapet kan manipulera då. Det som Jan pratade om, eller hur? Hur man kan försöka, precis, vara lite ful och ja, eller trycka ful förhandlingen åt ett visst håll. Jag tror att det liksom är en del i de, det är liksom det man får då när man är ordförande, att man kan styra, man ska medla, men man kan också styra innehållet. Man kan inte styra kanske innehållet, för mycket av dagordningen ärver man ju ungefär 80% av innehållet, men man kan prioritera, man kan trycka ner och flytta upp och sätta mötestiden både liksom till punkter och hur långa mötena ska vara och så. Precis. Och sen har vi också det här med nätverk. Och så här. Det är ju viktigt att ha nätverk och ha koll på de övriga medlemsstaterna. Så det vet jag också att medarbetarna som sitter på representationen, de har ju jobbat hårt med att få koll på vad är de andra ländernas drivkrafter. Vad är det de vill egentligen i förhandlingen? Så att man har koll på det när man tar över då 1 januari. Och vet vilket håll olika förhandlingar går i. Sen är också en jätteviktig del i ordförandeskapet, det är ju det här med att representera rådet och vara representanten, inte bara liksom internt med andra medlemsstater, utan också gentemot andra institutioner, inte minst då kommissionen och Europaparlamentet. Nämen, det ska vara så svårt. Ja, sen tänker jag att det kanske är paus. Ja, nej, det är det faktiskt inte. Nej, jag är hemskt ledsen, inte riktigt än. Lite till. Vi ska ha med Eva Schultz på länk. Jag tror att det är det som har blippat här i ljudet. Vad säger du, Andreas? Kan vi få in Eva Schultz? När de säger Brysselbaserat ordförandeskap, så är det för att den svenska EU-representationen i Bryssel är ju spindeln i nätet. Och är de som vet och kan och allt. Och när regeringarna hemma inte vet någonting, så får de ringa ner till Lars Danielsson på den svenska representationen och fråga hur det hela ser ut och står till. Och kan man få igenom det här eller kan man inte. Så nu ska vi ha på länk här om allting går rätt. Hör ni mig? Hej Ylva, jag ser dig. Sara Kajsen här.
Hej Sara. Jag ser dig. Eva är på ingång, men som alltid i Bryssel så är det många möten som drar ut på tiden. Så att jag har fått uppdraget att prata lite före henne och sen kommer hon in så fort hon är på plats om bara några minuter. Ja, men det låter jättebra. Sara, då kan väl du berätta lite för oss. Sara är alltså presschef. Råd. Ja. Råd på Svenska Repen. Sara, berätta vad du kan hjälpa oss med. Nu har du bara journalister i salen nästan. Ja, fantastiskt. Jättekul. Jag ser dig Ylva, men jag ser några få huvuden. Men jättetrevligt att jag fick tillfälle att presentera mig och presentera lite vad vi gör på representationens kommunikation och pressavdelning. Jag har varit här ett år drygt. Vi har ju såklart, oavsett ordförandeskap, en väldigt ambitiöst arbete här med både kommunikation och framförallt press- och mediearbete som ju har intensifierats kan man ju lugnt säga under hösten här, och efter höstlovet kan man väl säga att det har gått in i en riktig spin. Jag har aldrig känt mig så populär och intressant och attraktiv, vill jag på att säga. Alla vill dricka kaffe med oss och veta precis vad vi tycker och tänker i alla frågor. Men bara för att liksom beskriva kort verksamheten och hur den kommer att förändras och hur vi jobbar här. Vi är ju, nu ser jag mig själv också där, en liten ruta. Vi vill ju såklart ha en väldigt hög tillgänglighet, finnas tillgängliga för att förklara processer, både så att säga tekniska briefings och tekniska förklaringar av olika delar i EU-arbetet, men också självklart se till att våra talespersoner och våra statsråd finns tillgängliga. Och att vi jobbar både proaktivt och reaktivt. Det är klart att mycket här i kommunikation och pressarbetet styrs ju av rådsmötena, ministerrådsmötena. Men det finns ju mycket annat vi bör och kan kommunicera för att vara smarta och strategiska i det här. Så att det är liksom ett bredare arbete än så. Nu kommer Eva in i rummet, så nu är vi full bemanning här. Men jag fortsätter en liten stund så får hon ta över sen. Det som jag kanske kan säga om det samarbetet vi har med journalister, det här är saker ni säkert vet, men i alla fall. Jag har sedan jag kom hit försökt verkligen att engagera hela arbetsplatsen. Nu är vi 200 på representationen här i Bryssel. Vi brukar i normalfall vara 120, så vi är 80 förstärkare. Se till att alla känner att den här delen att så att säga kommunicera med litet K, att vara väldigt transparenta och serviceinriktade när det gäller vår informationsdelgivning till journalister. Att den ska vara så att säga en del i vårt kärnverksamhet. Vad menar du då sånt som vilka möten som hålls och vilken dagordning är och hur långt man har kommit eller hur mycket? Ja, det där kan ju vara mindre. Alltså den nivån som är intressant och som vi nästan hela tiden jobbar med, det är ju bakgrundsinformation. Vi har ju alltså on the record, off the record, och sen har man detta som är kanske lite Brysselbubblans vanligaste form, det vill säga deep background, att vi har samtal med journalister när man inte citerar eller hänvisar till källor. Och det gör ju, eftersom detta respekteras, det gör ju att vi kan ha ett väldigt generöst förhållningssätt, prata om processer, vad är frågor, vad förväntar vi oss framåt, när tror vi att det här ska nå ett beslut, hur ställer sig, i vissa fall är det ju viktigt att förklara hur ställer sig de olika länderna. Och vad ser vi för dynamik och så vidare. Så och här är det klart. Det kanske är värt att poängtera det. För det är inte sätt som man jobbar i Sverige med på samma sätt. Men i Bryssel så är det alltså vedertaget att man jobbar väldigt mycket off. Det vill säga man får hur mycket bakgrund som helst. Åsikter och liksom positioner och allting. Men man citerar inte den person man har pratat med. Utan man källa i källa från Henrik. Just det. Ja, och eftersom det är vedertaget så känner sig folk i Bryssel betydligt mycket friare att faktiskt berätta vad som händer. I Sverige har vi ju, vi kör ju på ett annat sätt, om inte vi kan citera folk så har vi svårt att använda det. Men ja, Bryssel jobbar man på ett annat sätt. Henrik. Jo, Sara, det är Henrik Brorsa. Under coronapandemin och efteråt har ni gjort något som gjort det enklare att jobba från Stockholm. Att man kan vara uppkopplad på om det är Skype eller Zoom eller vad tusan det är på de här bakgrundsbriefingarna. Och eftersom det här blir ännu mer Brysselbaserat så vore det väldigt bra om den möjligheten fanns. Jag har sett att ni börjar inbjuda på engelska nu, så jag antar att ni inbjuder andra länders Brysselkorrar. Men det vore bra om
de svenska EU-journalisterna kunde vara med fortsättningsvis också på de här bakgrundsbriefingarna som har varit väldigt givande en del av dem. Ja, nu går vi över i en ny struktur. Nu går vi över i rådstrukturen och det innebär ju att de briefingar vi ger kommer att vara med ambassadör, korpa 1, korpa 2 och vara i rådsbyggnaden. Och där är, vad jag förstår, strukturen nu sån att det är hybrid, det vill säga att man kopplar upp sig. Och vi kommer inte, tror jag, mäkta med att köra några separata svenska briefingar, utan man får gärna ställa frågor på svenska som en avslutning och så kör vi nu. Det är mycket stort intresse sedan vi har börjat med de engelska briefingarna bland internationell press att komma och lyssna. Och jag tror inte det bara, faktiskt tror jag inte det bara är för att vi snart är ordförande i EU, utan jag tror att det finns ett stort behov av att länder vänder sig utanför sin nationella presskår. Vi uppfattar det som jättevälkommet verkligen, och jag tror också att det är rätt naturligt för tjänstemännen här att göra det. Det är inte så naturligt kanske om man kommer direkt från RK som förstärkare, så därför har vi gjort en stor insats i att förklara precis det här, Ylva, som du är inne på. Det är inte så vanligt, och det är inte så vanligt om man som handläggare på regeringskansliet att ha den här typen av relation med journalister på ett väldigt öppet och generöst sätt dela information, utan det är mest kommunikatörer och talespersoner. Och här får man då en annan typ av aktörskap faktiskt när man kommer till Bryssel och man har den här kulturen att vi bistår med mycket information och så. Men som svar på din fråga, Henrik, så ja, det utgår ifrån att det kommer att vara precis lika tillgängligt som det är nu. Och skulle det inte vara så får du absolut höra av dig med detsamma och säga att det här är krångligt eller det här kräver någon annan form av uppkoppling eller vad vet jag. Men det är klart att vi ska vara mer generösa någonsin nu när vi sitter ordförande. Det tycker i alla fall jag, så att där är vi på helt samma plan. Om man på er utskicklista så skriver man till din mail. Så mejla mig. Sara. Ja. Kösen, precis, sara.keusen@gov.se. Och jag vill också säga, jag har också WhatsApp-grupper som är kanske lite mer nitty-gritty när ministern är redo, nu är det doorstep och sådär. Men självklart kan man vara med på alla sådana här former av WhatsApp-listor eller utskick, mailutskick. Jag vill ju att vi ska nå så absolut många som möjligt, så the more the merrier är min inställning. Verkligen. Och vill man redan nu liksom haka på det här, så bara mejla mig om ni vill vara med på de briefing i de frågor ni är intresserade av, så är det ju inga som helst problem. Ja, vad är det mer jag ska säga till er? Är det någon annan fråga eller praktiskt någonting liknande det som Henrik är inne på? Självklart så vill jag ju också slå ett slag för de kanaler vi kommunicerar i. Idag heter de Sweden in EU, Twitter, Facebook, LinkedIn och Instagram. De övergår till att bli ordförandeskapskanaler så småningom här i december, slut på december. Så att det är bara att fortsätta följa oss, så hittar ni all information där. Ja, vad mer? Är det någon som har någon fråga eller fundering? Eller, jag skulle egentligen vilja ha ett resonemang om hur man kan få mer EU i medier generellt och vad som gör att det fortfarande uppfattas som lite svårt att få ut EU-frågor i media. Att det är lite trögt, men jag menar allt, 75% brukar vi väl säga av inrikespolitiken är kopplat till EU-beslut. Det är säkert mer idag, det har vi sagt så länge. Men jag kan förundras över att det liksom ändå är lite svårt. Jag tittar på valrörelsen och den mediateckningen eller debatten i media under valrörelsen var ju väldigt mycket kring frågor som låg utanför Sverige, men ändå var det inte så mycket EU-fokus, om man säger så. Jag vet inte om ni håller med mig. Och likadant kanske i EU-debatten i riksdagen, som ju gärna handlar om frågor som kanske inte handlar om vad vi vill med EU eller den så att säga EU-dagordningen, utan landar gärna i mer inrikespolitisk karaktär. Men ja, vi kämpar alla med att försöka få det högre på dagordningen. Jag gör vad jag kan och mitt gäng här, så att jag hoppas att ni får den service som ni vill ha från reppens sida i alla fall. Ja, men du vet ni, Sara vill bli uppringd alla frågor. Ja, exakt. Ja, perfekt. Nu kanske jag ska lämna över till Eva. Ska vi fortsätta med Eva Schultz? Ja, jag hoppar in framför skärmen här. Vi kan vänta 2 minuter kanske med att lägga upp presentationen. Så ska presentationen måste jag lägga upp. Ja, då pratar jag under tiden.
Du är ju nästan lika mycket veteran som Jan Olsson, eller hur? Ja, nästan till. Jag har en lång bakgrund i Bryssel som delvis har varit på representationen och delvis har varit på kommissionen. Jag har ju varit här i 12 år och växelvis då jobbat på representationen och kommissionen, men på ett eller annat sätt tycker jag alltid jobbat för Sverige. Och nu har jag den obskyra titeln biträdande antici, så jag får nästan börja med två ord om vad det är och vad jag gör. Men också bara framhålla att vi alla jobbar väldigt nära Sara och gänget här nu, inte minst inför ordförandeskapet, för att verkligen underlätta kommunikation av och om det vi gör till dagligdags. Och Antici är ju normalt sett en person som jobbar väldigt nära vår EU-ambassadör, KP2-ambassadören Lars Danielsson, med att bistå honom i arbetet i ständiga representanternas kommitté, där mer eller mindre alla frågor hamnar som ligger på KP2-området. Jag ska plocka fram presentationen alldeles strax så det blir lite mer optiskt översiktligt. Men bara för att säga två ord om att vi då inför ordförandeskapet har förstärkt Antici-funktionen och nu är ett team på 3 personer. Och det behövs... Ni är 3 Antici nu, är det så? Det kan man säga. En ordinarie och 2 biträdande. Och det har möjliggjort att vi kan dela upp områdena lite oss emellan och att... i princip alltid finns någon till hands när man behöver föra en diskussion med ambassadören om en eller annan fråga, som framförallt av dem som ska upp på korpärdagordningen och så småningom till rådsmöten för beslut. Ambassadörernas funktion och roll är ju att diskutera, behandla allting som ska vidare till beslut. Så i praktiken kan man ju säga att ambassadörerna är de som för slutdiskussionen avgör om en fråga är redo för att klubbas. Och man kan lägga till där att ambassadörerna i Coreper-konstellationen var ju faktiskt de enda som fortsatte träffas fysiskt under hela pandemin, för att man uppfattade det som så viktigt att en krets ändå... Ni fortsatte att mötas, va? När alla andra satt hemma. Coreper träffades under pandemin, ja. Och blev verkligen det liksom, inte det beslutsfattande organet ska man inte säga, för besluten togs fortfarande efter informella ministermöten som hölls då på länk eller på video, i form av videomöten, togs ju av ministrarna, men och sen en skriftlig procedur, men ambassadörerna fortsatte att träffas. För inte minst, alltså det säger någonting om vad KP2-ambassadörerna framförallt har för roll. Alltså där hamnar ju väldigt mycket av den krishantering som EU ägnar sig åt, eller har behövt ägna sig åt och fortsätter behöva ägna sig åt. Brexit hamnade där också. Precis. Migration, pandemin, kriget nu. Så att Coreper är under normala omständigheter en krets med mycket politiska frågor och högt tempo. Och jag kan säga att nu inför ordförandeskapet så är det än mer så, för att dels så fortsätter det höga tempot i Coreper och dels vill ju alla prata med oss och vi vill prata med så många som möjligt. Och vi bjuds in i samtal som vi normalt sett inte nödvändigtvis har tillgång till i förberedelser inför alla typer av möten och inte minst i slutändan inför ministermöten. Så därav språngmarsch från ett eller annat möte till nästa. Men, och ingen har en så välfylld kalender som ambassadören eller ambassadörerna själva. Men Eva, ni måste hela tiden stämma av med Stockholm väl? Om ni sitter alltså, och tar de absolut hetaste frågorna. Ja, så här långt och fram till årets slut så agerar vi ju som vanligt på instruktion från Stockholm. Och instruktionerna tas fram i Stockholm, de gemensamt bereds. Men det går någonstans en gräns här nu inför ordförandeskapet för när vi börjar bli tystare, mer försiktiga med att uttala den svenska positionen.
antar ett mer ordförandeskapsmässigt förhållningssätt till frågorna och diskussionerna. Så naturligtvis är det så att vi alla i bakhuvudet har haft redan sen halvårsskiftet, skulle jag säga, i somras med oss att nu kommer vi snart till den här rollen där vi ska sitta ordförande, där vi ska vara the honest broker, där vi ska bidra till att man kommer framåt i processer och når lösningar. Och så snart vi börjar sitta med som observatörer vid triloger med parlamentet eller förberedande möten inför ministerrådsmöten, då måste vi än mer ta en mer tillbakadragen roll eller ta en annan, inta en annan position och ett annat förhållningssätt till diskussionerna. För när vi sen når årets slut och årsskiftet, då kommer vi sluta agera på instruktion. Och det betyder inte alls att vi kommer sluta prata med våra kollegor i Stockholm eller hålla dem i bilden, utan vi kommer ha än tätare kontakter kanske än tidigare. Men vi kommer ha ett Brysselbaserat ordförandeskap. Och med det är alla införstådda med att det är vi som måste ha... Ni kommer sluta agera på instruktion. Ni kommer ha Brysselbaserat. Det är Lars Danielsson som kommer ratta det här. När vi pratar Coreper 2 så är det Lars Danielsson som kommer sitta ordförande för Coreper 2. I respektive ministerkonstellation, om vi inte pratar utrikesministrarna just nu, så kommer ju ansvarig minister sitta ordförande. I respektive arbetsgrupp kommer ansvarig kollega sitta ansvarig, och i Coreper 2 kommer Lars Danielsson sitta ordförande. Jag kanske ska lägga upp den där presentationen ändå. Det är du som får styra, så du får bara säga next slide. Okej. Okay. Är det du som styr? Eller? Ja, det styrs här bakom. Där. Är det den du fantastiskt. Ja, precis. Och så... Den vi just hade. Du får bara titta ja. Här, så får du bara säga next. Precis, jag får förträffliga instruktioner här. Ja, men jag tittar. Jag ser på er skärm där. Vi håller den så uppe här. Så ja, blir jättebra. Nej, för att det här är ju en bild, en översikt över EUs institutioner först, där kommissionen har initiativrätt, som ni vet, och lägger förslag som sen behandlas i ministerrådet å ena sidan och Europaparlamentet å andra sidan som medbestämmande, och Europeiska rådet, det vill säga statsregeringscheferna, ger övergripande politiska riktlinjer och är mer eller mindre involverade i diskussioner där beslutsprocesser pågår, ska man säga. Men de beslut eller överenskommelser som görs i Europeiska rådet handlar framförallt om politiska riktlinjer, vägledning för hur processer ska tas. Det är det vi kallar för toppmötet i dagligt tal. Precis, stämmer bra. Och vi kan ta nästa bild. Som pratar lite eller handlar lite om förutsättningarna för vårt ordförandeskap den här gången. Det är ju inte första gången vi är EU-ordförandeskap, så, och många kollegor faktiskt, både här på representationen och i Stockholm, har varit med förut. Både 2001 och 2009, en del av dem, en del 2009. Så vi har fått chans att pröva våra vingar förr, men det finns en hel del... Ja, det finns ändrade förutsättningar. Varje tid har ju naturligtvis sina förutsättningar och sin kontext och sina utmaningar. Men vi befinner oss lite annorlunda i själva också den institutionella cykeln och lagstiftningscykeln. Vi befinner oss senare i mandatperioden, kan man säga, med ett parlament som har hunnit sitta ett par år. Kommissionen har ju verkligen fått prövas till dess yttersta när man som strax efter att man var nytillträdd fick pandemin som en av de största utmaningarna att hantera, och det har sen ministerråd, tempot i beslutsprocesserna, tempot för de förslag som läggs har varit något helt otroligt de senaste åren. Så vi befinner oss i ett lite annat skede och med andra fördragsförutsättningar också nu jämfört med 2009. Så att om ni tar oss vidare till nästa bild, så skulle jag egentligen... Ja, men vi kommer till den här kedjan som jag vill prata lite mer om sen. Sara har redan pratat om att vi har ju förstärkt
väsentligt, och framförallt här på representationen, som gör också att när vi säger att vi för att uppehålla mig lite vid din fråga om liksom vad som händer rent praktiskt vid årsskiftet, så är det ju så också att en del kollegor som har suttit och förhandlat i olika frågor från Stockholms sida har också rent fysiskt flyttat hit och kommit hit som förstärkningskollegor. Men gått från att vara 120 personer till att bli 200 personer. Och det är klart att det också har medfört att liksom kompetensen i viss mån flyttas hit. Och sen så har vi haft enorma kompetensutvecklingsinsatser både här i Bryssel och på hemmaplan i Stockholm. Men vi kommer absolut behöva fortsätta ha en väldigt nära dialog. För att, och får vi hoppa fram en bild till, att vara ordförande, det innebär ju verkligen till syvende och sist att leda arbetet i Bryssel. Att leda arbetet på alla nivåer. Allt ifrån då när ett förslag har lagts, att man ska börja sitta och granska om artikel för artikel, om det är ett lagstiftningsförslag, rad för rad, om det är förslag till rådslutsatser, vad det än är för initiativ. När man börjar med den mest tekniska läsningen, behandlingen av förslag, så leds det arbetet av någon av oss. Någon av oss, det vill säga svenska kollegor. Det kan vara kollegor som är baserade i Stockholm fortfarande, för en del arbetsgrupper är så kallade huvudstadsledda. Och det kan vara kollegor härifrån representationen som leder det. Och det är vi som sitter ordförande. I fortsättningen då, nästa halvår, så kommer instruktionerna gå från Bryssel till Stockholm. Nu nej, alltså, Nej, inte riktigt så faktiskt, för att vi ska inte företräda en svensk position. Och en instruktion tar man fram för att klarlägga vad den svenska positionen ska vara. Och den kommer vi lägga lite åt sidan för närvarande. Så instruktionen som verktyg blir inte riktigt ändamålsenlig under ett ordförandeskap. Utan då är det den som har bäst insyn i hur förhandlingarna har gått, ska gå för att leda till ett möjligt resultat, som ska sitta och hålla i dem och som då förmodligen har också bäst kunskap om och förmåga att leda diskussionerna och föra processen framåt. Men med det sagt, som sagt, så måste vi ha en jättenära dialog oss emellan mellan Stockholm och Bryssel. Och jag nämnde själv att det kommer att vara ett Brysselbaserat ordförandeskap. Men jag lånar allt som oftast Eva Sjögrens uttryck, EU-chefen i regeringskansliet, som snarare väljer att tala om förhandlingsbaserat ordförandeskap. Det är förhandlingarna, det är skedet i förhandlingarna som ska få avgöra hur arbetet ska hanteras och hur det ska ledas framåt. Och det är kanske en bättre beskrivning av vad ett Brysselbaserat ordförandeskap egentligen är. Och naturligtvis kommer det här också få styras av vilka frågor som dyker upp under tiden på dagordningen. Det är klart att det alltid kommer finnas utrymme för nya och i viss mån oförutsebara frågor. Men i möjligaste mån försöker vi naturligtvis ha beredskap för allt som ska hanteras under vårt ordförandeskap. Och dessutom så har vi under en ganska väsentlig tid befunnit oss i något av ett krisläge, som gör att det är liksom, vi har blivit vana vid ett helt annat tempo än vad regelrätta, reguljära processer kanske normalt sett fick ta, eller den tid som de normalt sett fick ta. Men om du det är krisen, för kriserna verkar ju komma tätt nu för tiden, så att det kommer något som smäller till så där. Kommer det bli då så att ni får lita en hel del på rådet och på kommissionen, deras liksom maskineri kommer stötta? Ja, alltså i rådssekretariatet har vi ju i princip ytterligare förstärkning av vår egen personal. Vi förlitar oss
redan i planeringen nu inför ordförandeskapet i ganska stor utsträckning på rådssekretariatet, för att de är de som mer reguljärt och mer över tid är vana vid att bistå ordförandeskap och ser också, alltså har den kontinuerliga synen på tempot i förhandlingar eller former för hanterande. Så vi kommer definitivt vända oss till rådssekretariatet och kollegorna där för att få råd och dåd och jobba väldigt, väldigt nära tillsammans med dem. Vi kommer med all säkerhet ha väldigt nära dialog med kommissionen också. Det är kommissionen som lägger förslag. Vi kommer att behöva, inte minst i ett krisläge där det kanske krävs extraordinära insatser och förslag då på hur man kan utforma sådana extraordinära insatser, behöva föra en ännu närmare dialog, diskussion med kommissionen än vad vi normalt sett gör. Så absolut, vi kommer jobba väldigt nära dem. Dessutom så har vi ju alltid, och det är väl möjligen det som är lite lättare ur ett... Ja, eller på plats i Bryssel. Vi har ju alltid en väldigt, väldigt nära dialog och diskussion med våra medlemsstatskollegor. I varje konstellation, i varje krets. Jag menar då folk som ni litar mer på, säger att danskarna lär ju inte vara. Men säg kanske Finland är ett sånt där land som ni går till, eller? Ja, normalt sett i olika grupper så visst så har vi ju kretsar av så kallade likasinnade som vi pratar mycket och mer med än andra. Och det faktum att vi har ju släppt den här typen av diskussioner i grupper av likasinnade inför ordförandeskapet. Men det faktum att de vet väldigt väl var våra gränser går, var våra prioriteringar går, kan ju underlätta under ordförandeskap. Så när det kommer upp då förslag om att nu ska EU göra en ny fond med nya pengar, då ringer ni Holland och Österrike och Danmark och så tar ni en kaffe. Ja, och jag skulle säga att vi kanske inte ens behöver ringa dem framöver. Jo, vi kommer prata med dem, men vi kommer prata med alla. Det är ett av Lars Danielssons nyckelbegrepp här, att vi ska prata med alla. Gör Malta till vårt nya Tyskland. Jag tycker det är mycket talande, även om jag fick en tysk kollega och höja lite på ögonbrynen. Med det menar han att stort som litet medlemsland, vi vet aldrig var vi har våra bästa vänner i slutändan, och vi vet aldrig vad som händer. Vi måste prata med alla. Så, och i olika frågor kan man hitta olika likasinnade eller olika vänner. Och inte minst som ordförandeland så är det enormt viktigt att prata med alla. Men nu är Sverige inte det största landet i EU. Är det lite så att säg Paris och Berlin hör av sig och vill liksom tala om för er hur det här ska gå till? Jag skulle säga att det kan säkert hända, men om jag utgår ifrån perspektivet Coreper nu och de som hör av sig till ambassadören och till oss, då handlar det nog minst lika mycket om att det är ordförandeskapstrion, det vill säga det föregående ordförandeskapslandet Frankrike, nuvarande Tjeckien, som å ena sidan pratar med oss, och så är det framåtblickande Spanien och Belgien som pratar väldigt mycket med oss, för att de befinner sig i lite samma mood som vi gör, lite i samma fas där de visst naturligtvis kan fortsätta eller har kunnat driva sina landsprioriteringar, men är måna om att se var i processen man kan göra vad och hur man kan ta förhandlingar framåt. Så absolut, visst är det så att den franska eller tyska ambassadören säkerligen kommer att prata med Lars allt som oftast. Men ännu oftare än så skulle jag säga att det är tidigare, nuvarande och kommande ordförandeskap som han har väldigt, väldigt nära dialog med för närvarande. Men alltså, det ligger ju i processen. Men då tänker jag, finns det utrymme för personligheter? För vänskap, eller att man tycker någon är liksom särskilt duktig eller intelligent och lutar sig mot dem lite grann? Eller
Finns det spelar det personliga in överhuvudtaget? Ja, det tycker jag definitivt att man kan säga. För till syvende och sist så är vi ju människor och vi funkar bättre eller sämre med varandra. Vi tycker för egen del att vi verkligen har toppat våra lag med de absolut bästa och trevligaste kollegorna vi har. Och att det skapar goda förutsättningar för att kunna leda arbetet på ett bra sätt. Det är klart att man personligen har kollegor från andra länder eller från institutionerna som man fungerar bättre eller sämre med. Och utifrån det kan ibland få mer eller ut mer eller mindre information. Och jag skulle säga att i det ligger ju också en väldigt viktig del av vårt arbete och våra uppgifter här. Vårt arbete går väldigt mycket ut på att skapa relationer. Att skapa personliga relationer. Att lära känna de kollegor som vi jobbar väldigt, väldigt nära och som vi behöver förstå även när de kommer med ett förhållningssätt som vi kanske initialt inte förstår. Eller när de kommer med en tvär attityd som vi kanske inte välkomnar men måste kunna förhålla oss till. Eller när de kommer med ett snålt förhållningssätt till vilken information man delar eller inte. Det ligger i vårt arbete att faktiskt hitta nycklarna till hur man når fram till kollegor, hur man når fram till personer. Och det är en styrka för svenska ordförandeskapet att det råkar sitta faktiskt rätt mycket tjänstemän på de här positionerna nu som har varit med länge. Och råkar säger du, men jag tänker ju att vi har väl också medvetet försökt alltså få utforma våra team på ett sätt som gör att man kan förlita sig på erfarenhet, på kännedom om den miljö som vi agerar i. Och jag tycker, och på något sätt tror jag att antingen så gillar man eller så gillar man inte det här. Bryssellivet, alltså jag personligen har alltid sagt att jag har en slags hatkärlek till Bryssel och en del i det är kanske det att det är väldigt svårt att dra en gräns för vad som är professionellt och privat här. Vad är jobbet och vad är livet där utöver? Den gränsen finns snart sagt inte i Bryssel. Och jag tror att man måste liksom gilla det för att gilla att jobba här. Att du sitter hela dagarna och förhandlar med dina kollegor. Du träffar dem där. Du går vidare till en eller annan kontext. Det må vara en mottagning eller du går och hämtar ditt barn på skolan. Du kan ge dig 17 på att du träffar på kollegor i de sammanhangen också. Joggar i Bois de la Combe på helgen och 17 kan man träffa på någon där från kommissionen som har ett par vänliga, trevliga ord och dela och som samtidigt kan passa på att säga att hur var det nu med det där förslaget som skulle komma till veckan längst det är på onsdag eller blir info och så får du ja. För dem ja. Vet ni vad det där kommer bli jätteproblem kan ni tona ner det. Precis. Nej, men det där sätter fingret på det jag sett på vilket vi jobbar, tycker jag. Jag tror att man kan verkligen vara professionell, kunnig, erfaren och skicklig på det man gör och samtidigt ha ett bra förhållningssätt. Och jag tror definitivt att vi kommer behöva påminna oss själva och varandra om att inte glömma vår trevlighet när det hittar till mest här i vår. För att jag tycker från, vi har alltid en fantastisk stämning här på representationen. Jag tycker för egen del att det är den absolut bästa arbetsplats man kan tänka sig. Men jag kan säga att efter det att vi kom tillbaka från semestrarna här i somras och huset hade fyllt på till bristningsgränsen. Det har gått att ta på stämningen och det är en så entusiastisk och laddad stämning så att det är helt... Pulsen har gått upp jättemycket. Men än så länge så har det varit en väldigt, väldigt positiv och entusiastisk stämning. Man kan börja känna nu när liksom kalendern är inbokad i så här halvtimmes sjok hela dagen och man verkligen springer från en plats till nästa och är lite för optimistisk vad gäller tiden att
Jo, nog 17 kommer det finnas tillfällen där man inte är sitt allra bästa jag. Men jag tror också att det är därför som vi har riggat teamen för att ha lite extra utrymme i varje persons portfölj, dagordning här under hösten. Väl medvetna om att det utrymmet kommer inte finnas längre under våren. Så ni kommer jobba både natt och dag nu i 6 månader? Ja, natt och dag vet jag inte, men det kommer vara extremt chockade dagar från tidig morgon till sen kväll. För egen del så kommer vi som jobbar med Coreper 2-ambassadören och det vill säga de frågor som faller där under kommer alltid ha inbokade söndagar, eller söndag eftermiddagar i alla fall på representationen. Och än en gång så tror jag på det här att man liksom lägger inte någonsin jobbet riktigt åt sidan, för att det händer saker hela tiden och det riskerar alltid att hända något som rör på sig. För jag ska lägga till det att just i antichiffunktionen ligger också att vara väldigt mycket brevlådan, en central informationsförmedling på representationen. Och bara för att försäkra mig om att vi, liksom jag pratar mycket om Coreper 2, men för att, och jag borde ha sagt det inledningsvis, men för att försäkra mig om att ni har koll på vilka områden som ligger under Coreper 2, skulle egentligen behöva hoppa några bilder vidare om ni vill se det uppritat på slides här, men det spelar mindre roll. Alltså i Coreper 2 hanteras ju utrikes- och säkerhetspolitik, den ekonomiska och finansiella politiken, rättsliga och inrikesfrågor och det som kallas för allmänna rådet. Det vill säga den rådskonstellation som förbereder toppmötena och som hanterar institutionella frågor, som hanterar... vi hoppar fram några steg till slide 9 om det går. Storpolitiken ligger i Coreper 2. Ja, storpolitiken och kriserna kan man väl säga att... Precis, där kommer Lars Danielsson gående. Ja. Så det är klart att vi är de, och på motsvarande sätt så finns på Coreper 1 och en Coreper 1-ambassadör och ett team med funktionen Mertens som har en motsvarande funktion. Och där ligger en hel massa saker som där det pågår väldigt mycket lagstiftningsförhandlingar eller förhandlingar om kvoter som jordbruks- och fiskerådet. Vi har miljörådet, jättemycket förhandlingar inom Fit for 55. Och vi har konkurrenskraftsrådet, hälso- och sjukvårdsrådet, utbildningsrådet och TTE. Och naturligtvis kan det finnas kriser eller mer utmanande förhandlingar och frågor på Coreper 1-området också. Men förr eller senare, om frågor ska upp i ledarkretsen och tas på stats- och regeringschefernas nivå, då landar de i Coreper 2 också, för att det är Coreper 2 i allmänna rådet, det vill säga i största utsträckning EU-ministrarna som förbereder Europeiska rådet och toppmötena där. Och jobbar man med de här frågorna, då är det alltid någonting som ska förmedlas runt i huset eller till kollegorna i Stockholm, till ministrar. Så Antici-funktionen på Coreper 2-sidan och Mertens-funktionen på Coreper 1-sidan är något av, ja, jag kallar det lite slarvigt för brevlåda, men det är verkligen en informationsförmedlare. Och vi tvingas också många gånger göra bedömningar, avdömningar av var ambassadören behöver vara med och gå in i någon process. Och jag ska säga att vi är bortskämda på ett positivt sätt med att ha väldigt kapabla och trevliga ambassadörer. Och som är väldigt uppdaterade, alltid har koll i sak på substansen i de frågor som diskuteras. Men även där inför ordförandeskapet så har ju, och nu pratar jag mycket utifrån Lars perspektiv då, har han ju börjat inse att hans dagar kommer vara så fullspäckade så att han kommer inte ha samma utrymme som normalt sett att alltid läsa alla rapporter, alltid hinna prata med alla berörda kollegor, alltid ha örat mot marken. Så det är också en del i vårt arbete i Antici-funktionen här, att vi ska
hinna ha örat mot marken och hinna fånga upp sånt som man bara kan göra när man växlar två snabba ord med en kollega utifrån något möte som precis har hållits. Så jag visst, vi för att återkomma till en fråga, alla inställda på att jobba dag och natt och våra familjer likaså. Ja, ja och nej. Eva, får jag avsluta med en lite känslig fråga då, min publik är... Ja, då får du ta tillbaka mitt ansikte. Så jag kan råna om jag... Nej. Brist här, så att jag är tvungen att släppa dem snart innan de lämnar mig. Ja, det ska du få göra. Det ska du få göra. Men en känslig fråga. Det har ju alltid i Bryssel varit lite av en tävling mellan ordförandeskap. Man sitter och kollar liksom vem fick igenom mest och vem lyckades bäst. Känner ni på er att det finns lite tävling där att ni ska matcha vad Frankrike åstadkom? Eller kan ni mäta er mot Tjeckien och säga ja, det var inte så mycket? Vi har definitivt höga ambitioner och jag tycker att det kan väl beskrivas tävling, vet jag inte, för att vi vill nog alla i slutändan bidra till ett the bigger good, det som är bäst för att processerna ska gå framåt. Men det är klart att vi vill bli omtalade som de som hanterade frågor väldigt väl, som var organiserade, som drev processer framåt på ett konstruktivt sätt, men samtidigt var transparenta mot våra kollegor. Men med det sagt så menar jag att det inte alltid är helt enkelt att säga exakt vad som är en framgång, vad som är framgångsrikt. Det är klart att vi uppfattade franska ordförandeskapet som framgångsrikt, så tillvida att de lyckades hantera kanske den absolut största krisen på årtionden, samtidigt som de också upprätthöll sin dagordning och drev igenom väldigt mycket annat parallellt. Men det var på bekostnad av säkerligen vissa relationer. Alltså Coreper 2-gänget, för att bara nämna ett exempel, träffades 65 gånger under våren. Och normalt sett så räknar man med någonstans mellan 30 och 40 gånger. Och alltså det var ju inte alltid särskilt trevliga ord även mellan ambassadörerna där som krävdes för att man skulle kunna komma vidare i diskussioner. Så visst, vi har ambition om att vara ett framgångsrikt ordförandeskap. Vi har ambition om att nå så långt som det är möjligt i de processer som vi kommer att leda. Och det kanske till och med leder till faktiskt avslutade förhandlingar på flera områden. Men vi har också ambition om att vara ett bra ordförandeskap i bemärkelsen hur vi hanterar diskussioner, ha ett förhållningssätt som styrs av ledord som vi har med oss, som är att vi ska vara förtroendeskapande, professionella, lyhörda, resultatinriktade och tillgängliga. Så jag tycker att man får tävling, ja. Hög ambitionsnivå, hög svansföring, ja, definitivt. Och med en liten modifikation av vad som ligger i begreppet framgång. Härligt, ja, vi kommer följa det. Eva, tusen tack för att du var med. Jag ser inga viftande händer, så vi släpper dig här. Tack så mycket. Och lika så som Sara nämnde så finns jag och kollegor tillgängliga naturligtvis om det skulle finnas frågor vid senare tillfällen. Kör hårt helt enkelt. Ja, tack för det. Det kommer vi behöva. Ja, men det var maskineriet. Nu blir det intressant. Hur ska Sverige rotta det här då med den regering vi har? Men det tar vi efter kaffet. Då pratar vi med journalister. Nu, kaffe. Vad bra, då börjar vi igen då, och så tar vi andra delen som är lite om journalistiken och hur bevakar man det här och varför. Och då har jag bett Henrik Brors, som ju är gammal brysselkorre från DN, men du börjar ju där på TT. Ja. Då var vi arga konkurrenter, Henrik och jag. Herman Meltzer, som ni alla känner igen från Sveriges Radio, från Ekot. Jag vet inte riktigt exakt hur ni delar upp era. Jag vill inte ha fler processer nu. Så att men ni vet vem Herman Meltzer. Han har varit med jättelänge. Och framförallt så tycker jag det är intressant med honom att han har ju bevakat ordförandeskap från Sverige. Så vi hoppas på att få lite tips från de båda.
Och som ni ser så Henrik letar fram lite historiska grejer där som ska väcka lite minnen förhoppningsvis. Under tiden så tänkte jag skriva en liten lista här över saker som jag kan se redan nu bör vålla konflikter för regeringen, svenska ordförandeskapet. Jag tycker det var väldigt intressant att se hur entusiastiska och glada hela tjänstemannagruppen är för det här. Hur roligt och spännande det ska bli att vara EU-ordförande. Och att alla måste förstå då att nu driver vi inte svenska frågor utan nu driver vi EUs frågor och så vidare. Och jag är inte helt övertygad om att svenska politiker är riktigt på samma fot där. Så därför tänker jag ge lite frågor här som man kan följa eller bevaka eller plocka upp under ordförandeskapets gång för att se om det vållar konflikter. Vi vet ju alla att i bakgrunden spökar SD. Vi vet inte när de kommer dra i en broms eller hur, på vilket sätt de kommer lägga sig i det här. De kanske sitter där och har bor i fred i 6 månader. Det lär visa sig. Men medan jag skriver mina frågor här så berättar du. Bra. Memory lane. Det är alltså 2001 och 2012. De kallades EU-president, men det har ni redan fått höra om. Och jag som gillar opinionsmätningar kollade och hittade en gammal notis. Är det någon inrikespolitiskt vettigt med att vara EU-ordförande? Och både Persson och Reinfeldt fick höjda förtroendesiffror för sig själva. Men för deras parti gick inget bra alls, utan de backade både borgerliga alliansen och sossarna under 2001. Och det märkte man då i slutet på 2009 så la plötsligt Reinfeldt av med att prata EU och bara gick över till inrikespolitiken. Men ni ska se hur enkelt det var för journalist på den tiden 2001. Ni kommer ihåg oerhört fruktansvärda sakerna som hände i Göteborg på toppmötet och vid DN Politik, där jag var chef för då med åren. Hade då förmånen att jobba med mästerfotografen Sven-Erik Sjöberg, så vi fick fantastiska bilder om den tiden. Men det var inte bara då, utan det började redan i mars, första toppmötet som var i med kontroverserna, att polisen körde väldigt hårda tag. Det var bara några få demonstranter utanför Nationalmuseet, tror jag det var, som på ett toppmötesmiddag som de jagade iväg till Kungsträdgården, dunkade i huvudet med sina batonger och sen körde ut dem i förorterna. Vi var ett par DN-journalister som försökte prata med polisen. Det gav inget resultat, kan jag säga. Och sen fortsatte det i Malmö. Där grep de 260 stycken demonstranter på ett finansministermöte. Och sen det svart dag för demokratin i Per Garton. Och sen försökte man då att man skulle prata lugnande med demonstranterna inför Göteborgstoppmötet. Persson själv var nere och pratade med demonstranter. Men det blev ju inte så lugnt, va? Det blev väldigt våldsamt. Demonstranter skjutna. Bodström kom dit på natten, visste ingenting. Men visst var det så, Henrik, att de var ju helt, polisen och regeringen var helt oförberedda på det här. Trots att vartenda toppmöte de 3 åren innan hade slutat på samma sätt med väldigt våldsamma upplopp och kraveller av olika slag. Och uppenbarligen på något sätt har de förberett sig, för de stängde in alla demonstranter på en skola med... För säkerhets skull så låste man in dem innan de hade... Och Håkan Jalldunk, polischefen, tyckte det var väldigt lyckat, vilket gjorde naturligtvis demonstranterna ännu mer förbannade. Och Bodström fick ingen positiv media den gången heller. Men den som fick mycket positiv media det här halvåret var ju då Göran Persson, som fick träffa Bush i samband med junitoppmötet. I mars hade han varit i Ryssland-toppmöte och sen åkte han till Ryssland själv och träffade Putin. Han åkte till Nordkorea, Sydkorea, han försökte vara Mellanöstern-medlare. Han anlitade Clinton, han åkte runt och träffade alla i hela Europa som man ska göra inför toppmötena när man är EU-ordförande på den här gången. Det här var ju sista... Det här ordförandeskapet hölls i toppmötena i Sverige. Under 2009 så var det borta, det försvann 2003, tror jag. Det bestämdes i Nissa att man skulle ha dem i Bryssel. Så det var bara informella ministermöten som hölls fortfarande. Och Anna Lind hade en stor roll. Dels var ju då ledde utrikesministermötena, men det var ju... Ja, ni ser, när inbördeskriget i Makedonien, man brände bilder av Anna Lind på demonstrationerna. Gerilla som lagde ut bomber. Och Anna Lind skänkte en
mobiltelefon till Javier Solana som var sjätte utrikesfrågorna i Bryssel, som hade ständig kontakt med varandra. Och här på slutet har vi då, gjorde vi då en sån här sammanställning. Den bästa tycker jag, det är så svenska medier, mest kritiska. Det var Dagens Nyheter, Svenskan och Sydsvenskan, några forskare hade gått igenom. Det blev ju fiasko för miljön där. Det blev varit en slags, ungefär som det COP-mötet nu. Man fick en ram för att man ska fylla den med någonting någon gång. Men det lyckades med var ju utvidgningen, där man drev hårt att det skulle snabbas på. Man tyckte att det här borde vara klart i 2003, det här var 2001 då. Kommissionen hade lagt en plan på 2005 och kompromissen slutade med att det var 1 maj 2004 kom det in en massa nya medlemsländer från öststaterna. I ordförande Persson Reinfeldt fick också träffa en hel del människor som ni ser. Han var ju med på G8-mötena som var. Det var i L'Aquila, heter det, i Italien. Fick träffa Gaddafi bland annat då. Han åkte runt för att försöka få en uppgörelse om klimat. Han var i Indien, han var i Kina. Och var ju, träffade USA och hoppades mycket på Lula naturligtvis. Vi hade ett extra då, det här EU-Rysslandstoppmötet hölls i Sverige. Och Medvedev, till skillnad från Putin, var en mycket positiv figur. Han var president då. Och då trodde man ju plötsligt på bättre relationer mellan Europa och Ryssland, som inte gäller idag. Och här har vi då, Sverige drev ju mycket frågor. Ni ser Tobias Billström, som ni ser på den där tiden så tyckte han att man skulle ha en gemensam asylpolitik. Man fick igenom något som kallas Stockholmsprogrammet. Och Cecilia Malmström, som utsågs den här hösten till svensk kommissionär, blev migrationskommissionär och ägnade hela sina första 5 år att försöka genomföra denna asylpolitik med direktiv och förordningar. Och allt havererade ju då 2015 med flyktingvågen. Vad hette han? Han hette Sten Tolgfors, försvarsministern. Det var ett informellt ministermöte i Göteborg där han drev hårt frågan och lyckades få någon slags uppgörelse att äntligen skulle en EU-styrkan börja användas som inte hade använts någon gång. 3000 man som finns. Det såg bra ut på pappret, det blev ingenting av det hela. Till skillnad från Arlanda stad var alla möten, så hade utrikesministrarna sitt möte under Carl Bildt på Moderna museet. Väldigt trevligt. Bernard Kouchner, som var fransk minister, satt där bland konstverken och umgicks med journalister. Men ett litet tips i alla fall. Informella ministermöten, våra i Arlanda stad eller var det mänsans, ministrarna som kommer hit från andra länder har väldigt lite att göra. Och de vill gärna påverka svenska ordförandeskapet och det ställer gärna upp på intervjuer. Och här gjorde vi då en intervju med Sloveniens utrikesminister som gjorde ett utspel med en sån där gränsförhandling om Kroatien skulle kunna få bli medlem någon gång. Och Slovakiens utrikesminister gjorde ett utspel mot Ungern om vad det gäller med ungerska minoriteten. Och jag tror att även om de vistas på Arlanda stad så tror jag att de kommer att bo på hotell eller på ambassaderna inne i Stockholm. Så de kommer att vara lätt anträffbara. Och det här var det stora fiaskot då för. Ni ser Henrik Montgomerys klassiska bild från när han lyckas komma in på förhandlingarna. Sverige hade ju drivit hårt att man skulle få fram klimatmiljarder och hade lyckats, tror jag, 7,5 miljarder euro. Men det blev monumentalt nederlag var ju Maria. Om vi ska vara lite detaljerade så var det här SFN-toppmötet. Va? Ja, precis. Och Reinfeldt förde då, han, som EU-ordförande så förde han ju på något vis talan för EU-delegationen. Men det blev ju inte mycket av, för där satt ju Merkel och liksom... Löcke. Ja, och körde sitt, va? Så att Reinfeldt hade ju inte en chans där. Och det slutade som sagt, fiaskot bestod ju i att Obama och Kina åkte därifrån utan att gå med på ett skit. Så att, ja. Men det han lyckades med var ju då att få till stånd att Lissabonfördraget, det fördrag som vi har idag, kunde träda i kraft. Först var det en omständlig förhandling med Václav Klaus, Tjeckiens president, som körde en helt egen linje till skillnad från regeringen. Som att tyskar skulle kunna komma tillbaka till Tjeckien som hade blivit lämnat det och kunna köpa bostäder, fastigheter där. Det fick man in någon fotnot om. Och sen blev det då Irland hade en ny folkomröstning om EU-fördraget.
där man gjorde en nytolkning att varje land skulle även i framtiden kunna få en egen kommissionär, och då röstade de ja. Och det ledde då fram till att de är doldisarna, de heter Herman von Rompuy. Han gjorde sig känd för att skriva dikter, haiku-dikter. Och Catherine Ashton blev utrikeschef. Hon är känd för att hon hade en Dalek från Doctor Who i full format på sitt kontor. Men Herman von Rompuy gjorde, alltså han var totalt okänd Belgiens premiärminister, gjorde förtjänstfulla insatser till under hela eurokrisen då kommissionen inte funkade. Noll ego på den mannen, så han var ju liksom den där som ska vara honest broker och så koppla ihop folk. Han var suverän på det, för det var verkligen inget ego alls hos den. De EU-ordförande som har kommit efter honom har så mycket ego allihopa, så de ska liksom stå i rampljuset. Trots att vi har en gammal belgisk premiärminister nu, men han syns inte mycket. Och även då hade vi då betygssättning, och ni ser höga betyg, lägst betyg av Göran von Sydow. Tävlingen. Ja. Hur var det här ordförandeskapet jämfört med alla andra? Precis. Men det var en väldigt positiv rapportering även om detta. Det här kan ni skriva av. Om ni nu vill ägna er åt EU och inte bara få styrd information, tänkte jag ändå skulle skriva lite om. Det alltså förändras oerhört mycket EU-journalistiken och möjlighet att jobba hemifrån de senaste åren. Och den stora förändringen är att Play Politico har startat en redaktion eller gått in i Europa, och de har politico.eu, eller hur? Och där har du allt skvallret. Och det, om ni vill ha skvaller och elakheter. Jo, men alltså, det får, man får ett en morgonbrev vid 8-tiden varje dag med alla frågor som är på gång, med länkar till texter utöver skvallret. Va? Men ofta inside information som är liksom något annat alternativ till det som den styrda informationen som regeringen vill ge. Och sen Europe Express och Financial Times, det befarar att man måste betala för dem. Det är också ett morgonbrev. Euroaktiv är gratis, som man får också vid 8-tiden varje morgon med artiklar som ger en god sammanfattning. På eftermiddagen får man på svenska från Europaportalen. Den vet ni vad det är för någonting. Daily News är liksom då EU-kommissionens dagliga, de har dels en daglig briefing vid 12-tiden, men de skickar också en sammanfattning utöver alla andra pressmeddelanden de skickar in. Brors och Elvis, brors är jag, Elvis är hon. Europaparlamentets kontor finns inte med här, men de skickar ut åtminstone veckobrev inför varje parlamentsvecka. De kommer att bli mycket viktigare det kommande halvåret, genom att det stundar väldigt mycket förhandlingar mellan EU-parlamentet och ministerrådet, som Sverige ska leda ministerrådet, där man ska komma överens. Och det kommer, parlamentets hållning kommer att vara väldigt viktig. Vi kan gå igenom en del av de frågorna. Det är bakgrundsbrevet, alltså från ett pressmeddelande med Lars Danielsson. Man kan alltså kunnat vara uppkopplad till de här pressbrevet. Ja, det kan man ju också. Man skickar, men, de har bara glömt dig på listan. Nej, men jag är med på listan, men jag pratar om att den skulle vara i rådet, vilket gör mig orolig. Men man ska veta om Lars Danielsson. Alltså, han var ju statssekreterare åt Göran Persson. Och när Reinfeldt-regeringen tillträdde, så skickade Carl Bildt honom till Hongkong så småningom i en frysbox. Sen har han kommit tillbaka, var ambassadör med när Löfven, sossarna tog över, var ambassadör i Tyskland, och nu är han då ambassadör i Bryssel. Och jag träffade någon av Göran Perssons gamla pressmänniskor som sa att självklart kommer regeringen, borgarna, att kasta ut honom. Men de gör inte, de behåller honom alltså. Vilket ju är anmärkningsvärt. Men han är ju då så mycket kunskap idag som tycker att han behöver sitta kvar där. Och det har han ju också, han håller på med det jättelänge. Men de balanserar honom då med Christian Danielsson, som kommer att vara Ulf Kristerssons skärpa. Alltså den som förhandlar inför varje toppmöte med för Kristersson. Och han kommer att styra här hemifrån. Han är statssekreterare åt EU-ministern, vilket är en märklig konstruktion. Men han kommer att ha mycket mer makt än vad EU-ministern kommer att ha. Men och inte Lars minsta sossestämpel på honom. Vad sa du? Inte minsta sossestämpel på Christian Danielsson. Han var ju ambassadör under svenska ordförandeskapet 2009, då han plockades in hastigt och lustigt från EU-kommissionen. Han har ju suttit där också jättemånga år, hållit på med utvidgningsfrågor. En period var han biträdande generaldirektör hos Barrosos kommission. Han satt på högsta våningen, ett jättestort kontorsrum där. Och sen har han varit generaldirektör för utvidgningsfrågor och partnerskapsländer. Och sen har han då kommit hit och
slags pensionärstillvaro som EU-kommissionskontoret, men nu har han hamnat i hetluften igen. Vet jag inte om EU-kommissionskontoret håller med om. Ja, jämfört med att vara generaldirektör så är det ganska... men alltså Christian Danielsson och Lars Danielsson är de som var de högsta tjänstemännen som kommer styra det här. Jag vet inte om de kommer, kan få tag i deras telefonnummer, för det är problem med borgerliga regeringar att de inte vill att man ska ha tjänstemännens telefonnummer. De försöker hålla in undan dem. Men vi får se hur det går där. Nu slutar jag där. Ja, men vi fortsätter. Jag tänker koppla in vad heter det, Herman också och ställa frågor till honom här. Jag bara skrev upp de här fem. Det är så här alltså att regeringen kommer först den 14 december komma ut med vilka prioriteter de lägger för det svenska EU-ordförandeskapet. Men man kommer alltså överens i riksdagen, alla utom SD, om de här fem i april någon gång. Och som, alltså det är ju väldigt stora rubriker som kan innehålla princip vad som helst. Och det är saker som competitiveness, liksom. Ni kan kasta in vad som helst i det. Vad är det för någonting? Values, security. Det här är lite ovanligt. Jag har aldrig sett någonting av brottslighet någonsin ever har varit någon sorts prio på ett ordförandeskap. Jag bara tänkte att ni kanske ville ha de fem där. Men jag roade mig med att gå igenom lite, bland annat med stor hjälp av CIEPs utmärkta broschyr som Karin tog med sig här. Vilka frågor som kommer upp under ordförandeskapet, precis knäckfrågor kallar de den här lilla broschyren för, finns också på nätet. Och du har kanske med dig några kopior. Ja, suverän. För att det finns ett antal frågor som kommer upp och som då Sverige alltså ska förhandla igenom och som inte kommer vara skitenkla. Jag började med vapendirektivet. Jag vet inte hur mycket ni har sett att Jägarförbundet hatade det vapendirektiv som EU tog. Förslaget kom efter terrorattentaten i Paris att man måste strama upp på det faktum att man har rätt att resa över gränsen med vapen. Vi har ju så enormt mycket illegala vapen som cirkulerar i Europa. Sverige har inte infört det här. Riksdagen röstar gång på gång ner ett direktiv som Sverige måste genomföra. En del av det gick igen, skulle ha varit igenom januari 2020 och en del januari 2021. Och den andra delen, det är väldigt konstigt tycker jag. Det handlar om att man tipsar varann när man har gett en individ avslag att få vapenlicens. För liksom, så att de inte ska åka runt och då söka vapenlicens i ett annat land. Man vill försöka stoppa det. Av någon anledning så vill Sverige inte gå med på det. Vi har inte genomfört det. Och nu kommer ett nytt vapendirektiv. Det finns ett nytt förslag om att skärpa det här. Grattis Sverige. För det ska vi nu driva igenom. Anna, jag vet inte. Kommissionen har ju startat en process mot oss redan över det gamla. Vad kan hända om vi fortsätter bara skita i införa det? De har ju börjat skicka elaka brev. Vi får se, säger hon. Ja. Herman, hur skulle du ta itu med det? Om du ville göra något på vapendirektivet, tänka, oj, det där blir en konflikt. Hur skulle du som liksom svenskbaserad journalist ge dig på det? Ja, absolut. Absolut. Men om det nu har startats en process mot detta, då betyder det ju att det är en process i EU-domstolen. Ja, inte än. Inte än, men det kan bli. Och då skulle jag börja i den änden faktiskt. Att hålla koll på EU-domstolen. För det är ju så att när ett ärende drivs i EU-domstolen, då kommer det ju hela tiden in korrespondens till svenska utrikesdepartementet. Och då är det så till exempel att Sverige får inte lämna ut EU-kommissionens papper eftersom det är främmande makt och så vidare. Men när Sverige svarar på EU-kommissionens papper, då framgår det väldigt väl vad EU-kommissionen tyckte. Så jag skulle hålla koll på helt enkelt när det kommer dit. Så regeringens svar på kommissionens varför har ni inte infört det här direktivet? Det kan man få ut. Absolut, det finns en hel korrespondens helt enkelt som väldigt få journalister har koll på. Men det är alltså bara att ringa till
Utrikesdepartementet sitter den avdelningen på som jobbar med det. Och det fin, alltså EUs frågor är ju ofta så, de är så otroligt långdragna, de sträcker sig ju över år. Jag menar, även jag gjorde ju inslag om vapendirektivet trots att jag gick i pension för 6 år sedan. Så att det visar liksom hur lång tid det pågår. Men fördelen med när man väl har börjat följa någonting som handlar om EU-domstolen, det är ju att det är väldigt fasta stationer. Och det är också så att när resultatet väl kommer, då är det ju obönhörligt. EU-domstolen har ju, skulle jag vilja säga, en total makt över Sverige, eftersom man kan bötfälla Sverige, vilket ju också har hänt. Men en station man vill kolla det här, det är förstås Jägarförbundet, för de är redan uppe liksom och är arga. Ja, sen skulle man givetvis gå till riksdagsmännen, fråga runt där till alla, till utskottet som har hand om det, och helt enkelt plåga politikerna och förfölja dem oavbrutet om detta. Det brukar vara den bästa metoden för allting. Det var alltid Hermans metod, om ni kommer ihåg det. Ja, den tycker jag var rätt effektiv. Herman, då fanns det bra ställe som du tänkte på det första när vi pratade förut om man vill veta vad de tänker i riksdagen och de inte vill svara på telefon. Ja, men då måste man förr eller senare, så kommer ju, eftersom frågan behandlas nu, så kommer den ju att komma upp på EUs ministerråd. Och jag är ju en varm vän av att kolla vad som händer i EU genom att kolla av EU-nämnden i riksdagen, som ju sammanträder varje fredag. Och där kan man ju stå utanför och häcka och plocka ministrarna när de kommer. Man måste bara ha lite koll, för det finns 2 utgångar. Så man måste liksom se så att man måste ställa sig så att de inte smita ut. Men det är ofta ganska bra att prata med pressekreteraren innan och säga att jag vill ställa de här frågorna. Och sen är det också så att alla frågor utom de som berör Europaministern, de kommer ju innan de har kommit till EU-nämnden, då kommer de ju upp i olika riksdagsutskott. Och det är väldigt enkelt att se när de kommer upp, för det finns ju en kalender på riksdagens hemsida där det står exakt vilka ärenden de har. Jag vet att till exempel idag är det tisdag. Idag har försvarsutskottet diskuterat EU-frågor. Konstitutionsutskottet har diskuterat mediafrågor ur EU-synpunkt. Jag har ingen aning om de här är intressanta eller inte, men det visar ändå liksom att det här pågår hela tiden och att det finns folk att tala med. Men sen när det gäller vapendirektivet, då går man givetvis också och kollar lite vad de svenska parlamentarikerna tycker i Europaparlamentet. Ja, ja, jag kan tänka mig vad de tycker, för det tyckte de förra gången. Inte om det. Inte. Skogen kommer upp i ett antal olika direktiv därför att vi har ett problem med biologisk mångfald i Sverige. Och biologisk mångfald anses i Bryssel lika viktigt som utsläppen av CO2. Lika viktiga för klimatförändringarna. Så det här återkommer gång på gång i olika direktiv. Senast nu i förnybardirektivet som man håller på att diskutera. Och då är det bland annat biomassa. Sverige håller på att elda upp en massa biomassa, bland annat i fjärrvärmehusen. Och det är ju en väldigt het konflikt det där. Det är ju väldigt, vad ska jag säga, polemisk. Det är väldigt svart och vitt i den konflikten. Man kan säga att det här är väldigt djupgående för svenska politiker. För när EU-kommissionen började prata om att man skulle ha en skogspolitik för EU, då gjorde den ena svenska ministern efter den andra stenhårda uttalanden om att skogen har inte EU med att göra. Och det fortsatte under ganska många år. Men som Elvis visar, nu är vi ju där. Ja, det är klimat nu, och då kommer man inte undan det längre. Och där kommer det som sagt dyka upp ett antal direktiv som vi kommer få väldigt svårt att värja oss mot. Och där är alltså hela riksdagen, möjligtvis med undantag för Miljöpartiet, absolut, absolut emot allt EU föreslår. Så det vet jag inte riktigt hur de ska hantera. Det var intressant på vårt presseminarium som där har ju då Sverige, eller svenska riksdagen, försökt köra att det här är subsidiaritet, det ska man inte ägna sig åt, och bara fått med sig 2 andra länder. Så det är ju liksom kört på det sättet. Och som någon, vad det nu var, Marcus Johansson tror jag han hette, påpekade att
Det är svårt för ett ordförande land att gå in med en extrem ståndpunkt i förhandlingarna som vi gör här. Vad har man för trovärdighet att ordförande landet ska ha någon ambition att komma till någon uppgörelse överhuvudtaget? Det kommer att vara väldigt svårt att hantera det här och migrationspolitiken självklart. Precis, nästa fråga, migrationspakten, Henrik. Varför blir den ett problem för regeringen? Vad kommer SD göra? Sverigedemokraterna, ja. Men det är ju det är Ylva Johansson som har lagt fram det. Man har försökt mjuka upp det så att det kallas frivillig solidaritet. Men alla länder ska ju vara med i det hela. Och fransmännen förhandlade fram ytterligare frivilligt testa ett år. Och inte ens det har den svenska socialdemokratiska regeringen velat vara med om i det här. Och det är alltså, man 18 EU-länder gick i juni då med på att på försöksbasis dela flyktingar med varandra. Och då har vi sett vad det fick för effekt nu, de här som kom till Italien med båtarna. Fick Italien en F-regering och hur gick det? Det gick inte bra. Det är en jättekonflikt. Så att det blir väldigt få som har brytt sig om att ta något ansvar. Och nu under det här nu går ju den här frivilliga perioden ut under våren. Och då borde ju Sverige ta tag med och på allvar börja förhandla om den här hela pakten. Och min misstanke är att man kommer göra det som någon föreslog här. Man kan styra dagordningen så man inte gör någonting. Men jag frågade då den ledande Christian Danielsson om det i samband med CEPS. Vi kommer att jobba jättehårt med de förhandlingarna. Vi kommer verkligen att försöka driva. Men det säger ju Christian om allting så att säga. Så att jag tror att de kommer att ligga väldigt lågt. Eftersom det uttryckligen sägs ju tidigare avtalet över migrationsfrågorna och EU-politiken ska Sverigedemokraterna ha inflytande. Så att det sägs också i Bryssel att den här har man diskuterat så länge nu. Och man vet ungefär var alla står. Och det börjar bli läge att knyta ihop den sig. Och skulle Sverige inte göra det så kommer det märkas att Sverige inte gör det. Ja, det är intressant. Thomas Tobé, jag har jobbat med migration, alltså den förre moderaten, var väl minister, men jag var ju ledande moderatpolitiker. Han sysslar med migrationsfrågor i EU-parlamentet. Och parlamentet är ju väldigt drivande att försöka få någonting till stånd. Svenska tidigare EU-parlamentariker har jobbat hårt med migrationsfrågorna också, så det kommer ju bli en konflikt med parlamentet om man inte gör någonting. Ja, kommissionen vill att det ska vara klart till de avgår 2024. Nu har jag kopplat bort mig. Ylva Johansson lägger alltså fram det här och Thomas Tobé i Europaparlamentet är rapportör på den frågan. Så att den är väldigt svensk inspirerad. Men det finns ju en inrikespolitisk dimension på det här också. Och det är att, låt oss säga att regeringen är en honest broker, driver igenom förslag om vapendirektivet och migrationspakten. Då kommer man ju att få ta ansvar för det rent inrikespolitiskt. För att det är ju inte så att den svenska mänskligheten har koll på alla EU-strukturer. Så att det kan finnas ett politiskt pris att betala. Och det kan jag inte tänka mig annat än att regeringen tar i beaktande. Så vissa frågor så är det nog bäst för regeringen att det inte händer någonting. Så gör man sin EU-arbete korrekt här kan vi säga. Med de frågorna, skogen också. Så kommer det här landa i riksdagen och då kommer SD rösta emot, eller? Ja, så kan det ju bli. Det har ju hänt en gång då i samband med Schengenavtalet som Henrik tog upp förut. Och nu har vi inte sett så mycket än så länge i riksdagen, men av det som jag sa förut, liksom som jag kan avläsa, så är ändå SD väldigt, väldigt mycket på, de är på hugget alltså, så att man väntar bara på att ordförande ska, Hans Wallmark ska tvinga säga att jag finner att det inte finns stöd för regeringens linje. Pengarna har jag skrivit. Pengarna ett är att det kostar mer. Det ligger nu 3-4 olika förslag om nya EU-fonder. Vilket alltså betyder att Sverige ska pytsa in mer pengar till EU. Det är bland annat en social klimatfond. Alltså en fond där man ska hjälpa de fattigaste med vad de åker på av extra utgifter i samband med klimatet. Det är också det de kallar för peace facility som man i princip har tömt på att skicka vapen till Ukraina. Och det har inte gått så många år på vår alldeles nyligen invigda 7-årsbudget.
Så den vill man i princip lägga 70-80 miljarder till på. Och här är svenska riksdagens grundinställning. EU får inte kosta mer. De kallar det för budgetneutralt, tror jag. De har budgetrestriktivt. De har faktiskt en stående, om det heter säkert inte instruktion, men någonting sånt till sig själv att allting ska vara budget. Och det är en väldigt känslig fråga, för att Tobias Billström, när han kom ner till ministermötet, uttalade sig väldigt positivt om det här med att en ny fond för att till Ukraina, de här 18 miljarderna. Och då la jag ut det på Twitter. Och att titta, Sverige kommer att stödja det här nu. Jag hade skrivit något förut, kommer de verkligen? Då fick jag ett telefonsamtal av Sara Koisen. Nej, det är inget fattat beslut om. Så det visar ju att det är jättekänsligt om Sverigedemokraterna och kanske även sossarna skulle gå emot det här. För att de hade en väldigt, gick för att gå med på de 750 miljarderna. De sa att det var en engångsuppgörelse. Skillnaden mellan de 18 miljarderna, att Sverige blir ju inte borgensman för de här lånen. De här borgensmannen är EU-budgeten. Det är ju det EUs budgetkommissionär han försöker påpeka. Och det är väl därför alla länder verkar vara inriktade utom Ungern på att man ska acceptera det. Det vore ju lite pinsamt om Sverige och Ungern var de som blockerade. Så går Orbán med på att en uppgörelse om sina återhämtningsfonder, så står Sverige ensamma där. Men det är en känslig fråga. Det är ingen snack om. Sverige och Ungern blockerar mer pengar till Ukraina. Där har ni en bra rubrik, ja. Har vi lösa mikrofoner? Ja, du kan låna ut. Nej, men, din här. Jag bara tänkte fråga en sak. Och det var om... vänta nu. Ja. Gud... Ukraina. När det gällde pengarna ett där, de här fonderna du snackade om, den sociala klimatfonden, där har ju Sverige redan tvingats acceptera det i rådet. Och nu förhandlar rådet med parlamentet. Det ligger trilog just nu. Trilog, ja. Och så att där har ju redan Sverige kastat in handduken, så att säga, och tvingats acceptera det. Så att, hur menar du att det kan bli en känslig fråga? Alltså det händer hela tiden numera i Bryssel att Sverige, varje gång de har förlorat en fråga så säger de ja, men vi vinner tillbaka den i trilogen. Det kör de gång på gång på gång på gång. Det gör de ju inte med LULUCF till exempel, med skogen och kolsänkorna. Parlamentarikerna körde på det. Vi tar igen det i trilogen. Men det beror på om den här trilogen kommer i hamn eller inte. Annars är det Sverige som kommer få klubba det, som är ordförande. Jag menar, Sverige kommer inte att invända mot det. Och det verkar ju som Sverigedemokraterna också liksom accepterar det, loppet är kört. Tror du att de gör det? Ja, det vet inte jag. Det tror jag. Ja. Men, så att jag tror att de... Du tror att den är avhandlad? Jag tror att den är förlorad. Slaget är förlorat. Men det är vad jag tror. Mm. Pengarna 2, nya regler, och det handlar bland annat om Maastricht-kriterierna som, hur ska jag säga, hur tycker det? Så här, alla har nu vänt åsikt om hur mycket pengar stater får låna upp. Alla var liksom tidigare inne på att stater får inte ha höga lån, det är jättedåligt av massa olika skäl. Och nu har man helt enkelt bestämt sig för att det håller inte längre, stater måste få låna massa pengar för att investera. Så, och då finns det två val. Det finns fördragsändringar. Sverige har skrivit öppet brev om att vi vill inte ha några fördragsändringar. Och det finns ett förslag nu från kommissionen om att låt oss ändra reglerna genom att mickla med saker och ting. Som precis kom på bordet ganska nyligen. Så det kommer också upp under svenska ordförandeskapet. Och Sverige är ju fortfarande på hållningen att vi tycker att det är fel att stater lånar pengar för man ska spara i ladorna istället. Klara sig själv när krisen kommer. Så där får vi en sån här inbyggd konflikt. Sen har vi Ungern då. Kommer vi göra någonting åt Ungern? Både Ungern och Polen. Ungern och Polen. Och Ungern, och båda kommer ju egentligen upp, vad är det, 5 eller 6 december är det ett ministermöte. Återhämtningsfonden. Ja. Ja, och så att man, båda länderna har i kommissionen nu sagt att vi hotar att dra in pengar från vanliga budgeten också, ett antal miljarder.
Och ni kom det ut uppgifter förra veckan att från Reuters att Ungern och kommissionen har en uppgörelse. Och parlamentet tycker att den är väldigt dålig. Men, och det där ska nu diskuteras på kommissionen den 30 november och sen ska det upp på ministerrådet. Och, men även om de kommer till en uppgörelse och ministerrådet skulle säga ja, så kommer, har kommissionen redan sagt att vi kommer att kontrollera det här månad för månad och kan gå in igen och dra in pengarna. Under det svenska ordförandeskap. Polen, där är ju då regeringen väldigt splittrad. Det är väl samma som på CFS-området. Polen, regeringen väldigt splittrad. De ska göra en uppgörelse överhuvudtaget med kommissionen. Och det hänger ju också på hållet. Alltså en stor del av återhämtningsfondspengarna för fryser inne om man inte kommer till en uppgörelse för årsskiftet. Så att det liksom handlar bara om några veckor här. Så det är väldigt, väldigt spännande. Och det kommer ju då förmodligen bli någon slags uppgörelse och diskussioner. Men allt det där kommer ju att fortsätta under svenska ordförandeskapet att genomföra det där. Så det var Jan Olsson som sa att de har inget specifikt vad de ska göra som ordförandeland. Men det kommer ju att hamna på bordet i vilket fall så att säga. För det finns två processer, det är återhämtningsfonden och det är budgeten. Och budgeten ligger kvar och skvalpar. Och där såg ni ju, där har ju de, Sverige har ju de där values. Som Jan Olsson sa, det är rättsstaten. Och skälet till att man vill neka Ungern och Polen pengar det är för att de inte respekterar rättsstaten. Och där kan Sverige då välja att liksom maska och inte ta upp det och låta det passera och inte göra någonting. Det lät lite på Jan Olsson som att det var det som man planerade att göra. Och Sverige har fram till nu, ska man nog säga, alltid drivit på väldigt hårt för rättsstat i Ungern och Polen. Det har varit liksom lite av en av de få frågor som de faktiskt har försökt sig på. Och det är där man tror man har medborgarna, svenska folket med sig också. Jag vet inte om det är relevant eller inte, men Ungern har ju faktiskt fortfarande inte godkänt Sverige som NATO-land. Det har rätt i. Det är en intressant vinkel. Kommer Sverige att ta upp Ungerns brott mot rättsstaten så som Finland gjorde aktivt, fast Orbán inte har ratificerat NATO-medlemskapet? Ja, men det är fortfarande den första delen, det är återhämtningsfonden. Alltså NATO, ja. Jo. Det är alltså en svår balansakt. Ska man köra hårt med rättsstaten mot Ungern och Polen och bara köra in i väggen med dem från EUs sida? Då svarar ju då Ungern, då drar vi in stöd till Ukraina. Och den balansen blir hur ordförandelandet eller alla länder agerar. Och gör den bedömningen. Och när Christian Danielsson var här i samband med CIEP-seminariet så pratade han väldigt mycket om vikten av att hålla ihop EU. Vikten av att klara det. Så lite kan förklara för Jan Olsson också säga, inte säger så mycket om vad de ska göra. Utan för viktiga för att få fram beslut. Det är 350 frågor som ska förhandlas fram innan 2024. Så är att hålla ihop och få fram beslut. Vi kan bedömas som viktigare än att driva på rättsstaten. Och det får kommissionen stå för parlamentet nu. Men sen ska den här listan i all ära. Men sen är det ju ofta så att det händer någonting plötsligt. Och då försvinner allting av det här. Och jag kan tänka mig till exempel att om det blir en energikris. Och det blir jävligt kallt liksom. Det blir jättedyrt. Och bensinpriserna blir bara ännu dyrare. Då kommer allt tryck på svenska ordförandeskapet givetvis att ligga på de frågorna. Och ingen kommer att bry sig om den där intressanta listan. Då kommer det försvinna. Det här är ju bara möjliga konflikter. Det är inte alls säkert att de kommer utspela sig som konflikter. Det är som sagt. Det hänger lite också på om vi följer upp naturligtvis och ställer frågor och hänger på eller inte. Om vi låter det passera så kommer det inte. Ja, så vad man bör göra givetvis journalistiskt sett är ju att ta med den här listan och framåt sommaren så är det ju dags att checka av allting. Vad vågade ni er på? För så sker ju sån här betygssättning också. För ni talade om betygssättning förut och jag såg en av det svenska ordförandeskapet. Jag vet inte vad den där tankesmedjan heter. CEPR eller något sånt där. Ja.
Center for European Policy kanske. De satte en trea på Reinfeldts ordförandeskap, och det som drog ner då, det var givetvis det här misslyckade miljömötet. Men det var också så att Sverige fick, det frågade vi aldrig Jan Olsson om, det var också så att Sverige fick lite stöd i sitt betyg av att man kom efter det tjeckiska ordförandeskapet, som enligt den här tankesmedjan ansågs vara det sämsta av alla ordförandeskap. Men nu verkar ju tjeckerna sköta sig ganska bra, och de jobbar ju, ja men det kommer ju varje, de här trilogerna som pågår nu, de betar ju av liksom om file efter file. Och de kanske har klarat av mycket av det som är det här klimatpaketet innan vi tar vid. Så att uppenbarligen så kan man ha liksom flera bollar i luften samtidigt. Även om det, nu har det ju verkligen varit kris liksom, med extra energiråd hela tiden och sådär. Och ändå har de gjort så mycket. Så att jag tror att vi visst kommer att vara tvungna att förhandla en massa grejer parallellt. Alltså Tjeckien har ju, nej men de har ju gjort ett jättestort arbete. De har haft borgfred också. De bestämde sig i somras för att köra borgfred politiskt. Vi ska inte bråka liksom. Sen höll inte det där riktigt, för de har ett antal extrema rörelser som är väldigt arga och som driver då liksom, vi måste sluta stödja Ukraina för energin blir för dyr om vi stödjer Ukraina. Men så de har jobbat på. De gnetar av ganska mycket som du säger i trilogen också. Hur som helst, här är möjliga konflikter. Kan ni vara lite tacksamma för att få möjliga konflikter? Medborgarna, det är den här medborgarkonferensen som har hållits och som tog slut 9 maj här i våras. Och då lovade man mer eller mindre, Europaparlamentet krävde och lovade medborgarna som deltog i den här stora tankestormningen och la fram massa förslag på vad EU borde göra. Man lovade dem att man skulle ta det vidare. Man skulle liksom ta itu med det och titta på vad man kunde göra och suga upp och sånt där. Och det var en jättestor europeisk exercis, vad det meningen det skulle vara. Så kom corona och så blev det kanske lite mindre europeisk exercis. Och i Sverige så valde vi att med hänsyn till, regeringen säger uttryckligen att med hänsyn till att vi alltid konsulterar våra invånare om allting, så behöver inte vi köra något medborgarkonferens om Europa. Så vad vi gjorde var att vi skickade ut Hans Dahlgren till summa 5 olika skolor, så fick han prata EU, så hade vi gjort vårt på den fronten. Så kul tyckte svenska politiker att den här medborgarkonferensen var. Men som sagt, kommissionen, Europaparlamentet, naturligtvis president Macron, har lovat att det ska följas upp. Man ska ta på allvar vad medborgarna säger. Man ska inte fråga dem och sen bara skita i vad de tycker. Kommissionen kommer att hålla ett möte om detta den 15 december. En stor samling och diskutera hur ska vi ta detta vidare. Och jag gissar att svenska ordförandeskapet inte kommer att vilja ta det vidare. Men det vet jag inte. De kanske bara låter det hänga i luften. De har ju låtit mediekonferensen hänga i luften hittills. Spanien som tar över efter Sverige och de kommer att driva det. Spanien kommer att driva det. De gillar det här. Så att De kanske kan bara ducka och liksom, vadå medborgarkonferens, vi har annat just nu. Hälsounionen så tog jag faktiskt upp, det är en hel serie direktiv och det tog jag upp bara för att KD hatar det. Jag tror att det kontroversiella framförallt var att medborgarnas förslag skulle kräva fördragsändring. Och redan där stiger Sverige av, för vi vill inte ha någon fördragsändring. Och annars, som jag läste det, så var det väldigt mycket. Det var klimat och det var socialt och sånt där. Men det var liksom mycket EU-samarbete. De tyckte man skulle ha mer EU-samarbete på en massa punkter. Men jag minns inget så här unikt. Var det en gemensam valdag? Ja, riktigt. Just, det var en gemensam valdag. Det är riktigt, och det tyckte inte riksdagen om, att vi skulle ha en gemensam valdag till Europaparlamentet, antar jag. Mm.
Så nej, det var ingen svensk vinnarfråga. Och som sagt, hälsounionen tog jag upp bara därför att KD inte tycker om det. Det finns lite olika direktiv i det. Och det ligger ju kvar efter corona då, att man nu vill faktiskt ha då en sorts politik. Och man vill ha kompetens till olika myndigheter på hälsofrågor. För man ser att vi kanske måste det. Och där, apropå en Expressenledare som jag läste häromdagen, läkemedel. Så finns det en strategi för hur EU kan skydda sig från att bli stående utan vissa otroligt viktiga läkemedel. Som man jobbar med ganska aktivt just nu. De upptäckte ju också när vi fick corona att plötsligt så hade inte vi en massa av de där medicinerna som vi trodde att vi hade. För de kom naturligtvis från Kina, eller ingredienserna kom från Kina. Och den sista paracetamolfabriken i Frankrike hade lagt ner. Det finns ingen i Europa längre, så nu har vi inte ens paracetamol garanterat. Så det är lite industripolitik i den samtidigt. Handel 1, USA. Det här ordförandeskapet har då, och Sveriges regering och Sveriges riksdag har drivit väldigt mycket att vi borde ha handelsavtal. Och vi borde ha framförallt handelsavtal med USA. Men vi har ju en jättekonflikt som kokar med USA just nu. Och ni såg kanske det. Ja, det var det. Northvolt som visade hur otroligt mycket mer pengar USA är beredda att pumpa in jämfört med vad som kan pumpas in från Europa. Det handlade väl om 4 gånger så mycket eller något sånt där. Biden har låtit klubba en helvetes massa statsstöd. Till framförallt ny klimatteknologi, solpaneler och elbilar. Och då visade det sig att dels har EU, då, så snart de upptäckte det så blev de förbannade och konstaterade att det där bryter mot WTO-reglerna om statsstöd. Men så skrev FT igår en artikel, och Bloomberg också har skrivit om det här faktiskt. Om att det finns en hel del europeisk industri som faktiskt överväger att flytta sin produktion till USA. Eftersom statsstöden är så jävla trevliga där borta. Och en av dem var Northvolt. Som ju är den här svenska batterifabriken som svenska politiker är otroligt stolt över. Och lyfter fram i alla lägen. Ja, kommissionen ska besöka den. EU är också otroligt stolt över den. Den skulle ju göra batteri. Den får ju väldigt mycket sina pengar av den tyska bilindustrin. Som de flyttar den till USA. Kom ihåg vad USA gjorde med vaccinet när de gjorde vaccin under pandemin. De införde exportstopp. USA är lurig. Men det intressanta är med Marcus Wallenberg skriver på den debatten om Sverige ska börja förhandla frihandelsavtal med USA och Kina. Det är liksom, det är redan sagt nej till det. USA svarar på vi kör by American Act, kör by European Act som ju Macron står för. Och det intressanta är ju då att Tyskland är på väg att byta fot som ju tidigare varit väldigt hårt mot att man ska bryta mot konkurrensregler och frihandels. Utan nu måste vi göra någonting här, och nu ska man ha en plan B de diskuterar. Och det är Frankrike i väg och möter, vad heter Frankrikes premiärminister ska träffa Scholz på fredag. Igår träffade Baerbock och utrikesministern Macron i Paris. Så det pågår, man försöker återbliva den fransk-tyska axeln igen. Och det här skulle kunna bli en sån sak att man, och som bryter mot allt vad frihandelstalibanerna Sverige står för. Så att det är en väldigt svår fråga att få under det svenska ordförandeskapet att börja diskutera. EUs minister kommer diskutera det här på fredag. Och EU-kommissionen har redan tagit kontakt med USA och lämnat in en protest mot deras nya statsstödsregler. Det här är en kokande konflikt, och den kommer att landa på ordförandeskapets bord. Och vi kommer där få sitta och kaxa mot USA då antagligen. Jag vet inte hur bekvämt det kommer kännas för de svenska ministrarna, men det är det som ligger i korten på den frågan. Och det är inte säkert det blir så, men det kan bli så. Och då har vi lite artiklar att skriva. Handel 2 har jag skrivit, där industri, vad har jag skrivit? Industrisatsningar står det. Och det är ju den andra delen av lite av samma sak, nämligen det att EU mer och mer är inne på att vi måste skydda oss nu, vår handel, vår ekonomi, våra resurser. Och att vi har liksom den tillverkning och de mineraler som vi behöver. Och då vill man bland annat lägga mycket EU-pengar i industrier som kan behöva stöd för att komma igång och växla upp. Statsstöd, som USA har gjort alltså. Så nu är vi där.
Och det är ju någonting som Sverige avskyr. Och varje gång det har dykt upp i EU-sammanhang så har Sverige sagt att det vill vi inte, för det är protektionism. Och nu är det där på bordet igen i flera olika industrier. Och samtidigt som USA alltså provocerar med att redan ha klubbat igenom det. Så... Mm. Som kan vara för oss journalister, direktiv om mediefrihet kommer lagts av kommissionen under hösten, och de förväntar sig att Sverige ska förhandla det här. Och det ser väldigt bra ut på pappret, men sen ska man börja kompromissa med Ungern och andra om public service ska vara garanterade pengar, regeringar och myndigheter ska annonsera i alla tidningar, inte bara de regeringstrogna. Så att hur mycket kompromisser och mycket urholkning av det direktivförslaget kan vara värt att följa rätt noggrant. Och sen det som pågår just nu är gigarbetarna, eller de här Fodora med ryggsäckarna, va? Där ju kommissionen la ett långtgående förslag om att huvuddelen ska göras till anställda, löntagare. Och det Tjeckien håller på med att lägga fram nya kompromissförslag hela tiden. De nordiska länderna har fått in att man i första hand ska klara det via kollektivavtal. Det vore ju bra och intressant hur många kollektivavtal som finns för de här Fodora-killarna som åker runt med mopparna nu i snöstormen. De svenska facken har inte varit särskilt aktiva i den här frågan, kan man väl säga. Men det är hårda konflikter mellan medlemsländerna och det näringslivet in och trycker på väldigt mycket för fritt näringsliv ska kunna ha egen företagare anställda kontra kommissionens linje, ungefär som han som drev minimilön, det är samma man, och parlamentet som driver stenhårt att de flesta ska bli löntagare av dem och skyddas med verkliga arbetsrättsliga regler. Och det här kommer av allt att döma Sverige att få ta över, som är en känslig fråga, precis som minimilönerna var. Kanske var det så att just de här mediefrågorna var det som konstitutionsutskottet diskuterade idag? Ja, det var det säkert. EU har lagt fram ett batteri av förslag för att stärka mediefriheten, för man anser att den är hotad i Europa. Så det var säkert det som de diskuterade där. Ja, nu har vi tröttat ut oss själva här framme och förmodligen er också. Och klockan har blivit 4, hörni. Har vi fler tips? Ja, jag tänkte bara en sak som vi inte har tagit upp. Det är de här, alla de här mötena som är rätt jobbiga att bevaka rent journalistiskt sett. Och ännu mer nu när allting ligger i Arlanda stad. Men här kommer ju alla politikområden upp. Och på den tiden när jag kunde bestämma eller föreslå lite grann, så körde jag att i den mån det fanns specialreportrar då på de olika redaktionerna, så skulle de bevaka sitt möte, dels för att de kan mer om det och dels för att de kan lära sig någonting av att kolla upp det. Det kan ge en del för framtiden, för annars är det ju sådär så att det bara flyter ut på något sätt. Och sen såg jag rent lokalt, och så var det jättemånga möten ute i landet med olika kommittéer och sådär. Och ja, det är väl vanlig liksom journalistisk bedömning att man får kolla liksom vad som är. När jag bara tittade igenom listan snabbt så tänkte jag att de här fiskemänniskorna som ska till Grisslehamn, det borde man kunna göra något tydligt på, för fisket är det ju alltid bråk om. Och det finns ju verkligen folk som kan fiske i Sverige, alla fiskeorganisationer och så. Jag såg också att chefsveterinärerna skulle till Halland. Nu är det ju inte galna kosjukan just nu, men kan ändå finnas någonting. Och vad var det mer jag tänkte på? Jo, artificiell intelligens som skulle vara i Saltsjöbaden. Och det finns säkert mer. Och sen finns det väl en del som är rätt ointressant också, som ungdomsfrågor i min hemstad Växjö. Lät inte så kul. Visst var det så, Herman, att du såg till att lokalreportrarna fångade upp de här med ditt stöd lite grann? Ja, absolut. Så var det. För där finns det ju väldigt... Det finns ju i regel saker att göra, och där kan man ju också, i mitt andra liv efter radion så jobbade jag ju lite grann åt EU-kommissionen och bland annat med att hitta just sådana här lokala projekt, olika saker som man jobbar med på och får pengar till av regionalfonden på de olika orterna. Och det kan också vara värt att kolla upp, även om det finns rätt lite som är värt någonting journalistiskt, får man väl säga, men någonting finns det ofta.
Ja, nu ska vi sluta för klockan har slagit mycket. Så jag hoppas att vi tar, om ni har någon fråga så tar vi det precis efteråt. Okej? Okay? Tack för idag och tack för att ni höll ut. Det var långt och mäktigt, men nu är det över.